Varmt välkomna ska ni vara till Katalys valanalysseminarium som vi ska ha här idag. Mot en progressiv majoritet, politisk strategi för arbetarrörelsen. Och vi som har skrivit den, det är jag och mina medarbetare på Katalys. Jag ska berätta mer om det strax. Och det här seminariet görs ju i samarbete med ABF här i Stockholm, i huset där vi befinner oss. Och det sänds i samarbete med ABF i Göteborg, så att jag vill betona det, att vi samarbetar med folkbildningen för att sprida detta. Och ni som är välkomna är dels ni här i salen, och vi är väldigt glada att så många kommit. Det är lite konstigt nu efter corona, när många kanske tvekar att ta sig till möten. Men kul att så många kunde komma hit ikväll. Också till er då naturligtvis välkomna som sitter där hemma, framför skärmar och paddor. Och er som ser detta i efterhand, varmt välkomna. Jag som säger det heter Daniel Suonen och är chef och verksamhetsledare på det fackliga idéinstitutet Katalys. Och den här rapporten, den här valstrategin som vi ska prata om här idag, medan de sista eftersläntarna rullar in här. Det är en rapport som är skriven av, kan man säga, hela Katalys. Jag är en av författarna tillsammans med Enna Gerin och Kalle Sundin, som har varit huvudförfattare kan man säga till detta. Och de kommer sen att dra igenom rapporten och dess struktur för er ungefär under 30 minuter. Men jag vill också lyfta fram att liksom hela Katalys har jobbat med detta. Vår formgivare Jesper Weitz som sitter här i salen har formgett denna, ja, som får mig nästan känna för valrörelse, en väldigt snygg form, men också varit med i diskussionerna om och prioriteringar kring upplägget av den här rapporten. Men också våran under förra året verksamma vikarie Lisa Gemmel, som nu har gått till en annan position i den breda fackföreningsrörelsen, men som var med i diskussionerna och var med och bakade och skrev en hel del av det som blev arbetsmarknadsdelen i vårt valmanifest. Så att det är väldigt många som har varit med, och det är också så att väldigt mycket av det här är som ett best of Katalys under ett antal år. Med liksom många rapportförfattare som har skrivit rapporter och sakpolitiska förslag som vi har liksom tagit med i vår drömuppsättning med 23 reformer. Men nog om detta. Det här är också, kan man väl säga, en liten milstolpe, eftersom det också är den 100:e Katalyspublikationen. Så att i 9 år sedan 2013 så har vi hållit på. Och vi kommer fortsätta hålla på. Men jag tycker nästan att Katalys är värt en liten varm applåd för vår 100:e rapport. Som naturligtvis finns att ladda ner gratis och sprida på vår hemsida, katalys.org. Den finns också att hämta här för er som är i salen. Och tanken är att den ska användas. Så det är en uppmaning till diskussioner, studiecirklar och analys i en bred arbetarrörelse och vänster. Det är liksom Katalys kvittessens kan man säga. Upplägget för detta möte är att mina medarbetare i huvudsak, Enna och Kalle, kommer att föredra innehållet, en del av innehållet i den här rapporten. Det är en ganska omfattande rapport med både en analys, en opinionsmätning och ett punktprogram och också en kritik av den ekonomiska politiken. Så att det är en ganska omfattande, för en 4-delad studiecirkel ganska lagom rapport som ni får 25-30 minuter på er att försöka berätta om. Sedan så har vi en eminent panel, 3 kommentatorer. Den 4:e fick förhinder ikväll. Det är därför vi alltid har många medverkande. Men vi har 3 eminenta medverkande. Anders Lindberg, politisk chefredaktör på Aftonbladet. Ulrika Schenström, vd på Katalys systersmedia Fores. Lite längre till höger, lite mer liberal. Men ni är bra ändå. Och du är varmt välkommen du med. Leonidas Aretakis, kulturskribent, kritiker, men framförallt i den här dagen chefredaktör på den oberoende vänstertidningen Flamman. Och ni kommer ge era synpunkter och vara med i samtalet. Och som jag brukar lova, att en sak kommer vi hålla, och det är att det här mötet är slut 20:00, för då måste delar av panelen resa sig upp och gå, för att citera Slas. Nåväl, detta är ramen. Föredragning, kommentarer, kritik, diskussion och sen avslutning. Men jag vill inleda med en liten reflektion. Och det är helt enkelt det franska valet igår.
Vi pustade ut, tror jag, allesammans i detta rum, hoppas jag. Le Pen förlorade och demokratin kan halta sig vidare ett tag till i ett av Europas centrala länder. Men jag drar i alla fall slutsatsen att vi någon gång måste avsluta den här haltandet med falska val som ingen egentligen vill göra. Le Pen mot Macron, två dåliga alternativ. Var var vänstern? Och var är den, så att säga, som vi ska prata om här idag? Var fanns alternativet för den som vi tror möjliga progressiva majoritet? Arbetare och tjänstemän som vill ha en rimlig, anständig fördelningspolitik, en bra välfärd, jobb, klimatomställning. Och de här majoritetens drömmar, framförallt om jämlikhet och välfärd, som hela tiden ställs på undantag. Och vi på Katalys tror att vi tillsammans, nu står jag som en fransk politiker, så behöver vi en ny vänstervision, oavsett vilket parti man röstar på. Vi behöver en ny vision och vi måste ha en politik som möter de många människornas behov i demokratin som metod och arbetsform, med målet jämlikhet och ett anständigt samhälle. Och så lämpligt då att det är precis det vi ska prata om här idag. För det var det här behovet, efter januariavtalet, efter 4 reformfattiga år med Löfven, första regeringen Löfven, som vi bestämde oss för att inte en gång till komma efter valet med en valanalys där vi säger ni kunde gjort bättre, ni kunde gjort mer, ni borde gjort annorlunda. Framförallt då riktat till Socialdemokraterna. Utan att vi faktiskt denna gång möter diskussionen innan valet. Det här är vad vi tror på. Det här är vad vi vill att man ska göra. Så här borde ni göra. Här är en rad förslag. Här finns ett sätt som kan vinna ett val. Och det är det vi ska prata om här. Och jag ska visa några bilder. Jag ska gå lite flyhänt fram för att inte ta all tid. Men anledningen till att Katalys gör en valanalys, en valstrategi den här gången, ett valprogram, det är någonstans att vi ser att, precis som jag sa, vi vill inte komma efteråt och säga varför gjorde ni inte bättre, varför gjorde ni inte mer, utan vi vill helt enkelt på ett konstruktivt sätt peka ut en möjlig färdriktning. Och ett tag jobbade vi med att det kanske skulle vara en valstrategi mot 2026, men insåg att den här politiken behövs nu på kort sikt, på medellång sikt, och den behövs för framtiden. Så det är en valstrategi för 2022, men den har naturligtvis ganska långtgående strategiska implikationer som också bär för framtiden. Och bara kort, vi ser och jag ser att vi står i ett nytt läge. Alltså för 10 år sedan ville Katalys att det socialdemokratiska partiet skulle vara motståndare till vinst i välfärden. Det är de idag. För 10 år sedan ville vi att Socialdemokratiska partiet och en bred samhällsdebatt skulle handla om en ny ekonomisk politik för klimatomställning. Det finns en sån debatt idag. Vi hade som ett av våra centrala mål från början, som vi sedan har drivit med ett av våra ägarförbund, frågan om pensionsfrågan, att få upp frågan om orimligt låga pensioner för stora delar av kvinnor och arbetarklass i vårt land. Den frågan är på dagordningen idag. Det som inte är på dagordningen är att det här har genomförts. Det som inte är på dagordningen är reformer som i den andan. Och det beror ju på, inte att den sida i politiken som vi tror på inte har rätt åsikter, utan att det saknas en majoritet för den politiken som skulle vara bra för de flesta. Alltså helt enkelt, det är dags att gå från ord till handling. Det är dags att gå från tomma vallöften och fläsk till reformism och reformer. Och bara en notering också innan jag släpper in mina medarbetare. I år är det alltså, när vi går till val, 20 år sedan de rödgröna partierna, Socialdemokraterna, Vänstern och Miljöpartiet, den klassiska, så att säga, Göran Perssonska valkoalitionen, fick majoritet i ett riksdagsval. 2002 blev det en klar rödgrön majoritet. Sen kom Reinfeldt 1, Reinfeldt 2, Sverigedemokraterna kom in 2010 och sen har vi haft 2 socialdemokratiska minoritetsmandatperioder. Alltså helt enkelt, det är väldigt länge sedan den breda vänstern vann ett val. Och det som vi vet efter januariavtalet och som vi vet efter decemberöverenskommelsen och det som vi vet efter Reinfeldt-åren, ursäkta Ulrika, det är att om vi vill ha en vänsterpolitik, vilket jag tror att många i alla fall här i salen vill, då finns det inga genvägar. Då behöver vi också se till
att vi har en majoritet för en sån politik. Det finns ingen annan väg än att helt enkelt se till att på sikt se till att vi har en vänstermajoritet. Vi kan inte lita på Annie Lööfs goda känsla och vilja. Vi måste samarbeta med henne förmodligen, det kommer vi till. Men vi måste se till att vi har kraft bakom orden. Det kräver en annan politik. Jag ska visa ett par bilder innan jag släpper in Enna. Och den ena bilden kallar vi privatiseringstrappan. Jag tror att man måste inse att väldigt mycket av det vi ser idag av ett sönderfallande stöd för välfärdsstaten som sen till slut kanske hamnar i högerpopulism, det handlar om att vi har en samhällsmodell som är under avveckling. Människor känner att välfärdsstaten inte fungerar, att den inte håller måttet. Skattesänkningar eroderar resurserna. Privatiseringar segregerar välfärden. Och människor känner att om jag ska få en bra välfärd, vilket ju alla människor vill, då måste jag se om mitt hus. Och då blir skattesänkningar, privata val och en nyliberal modell den enda lösningen. Och jag tror och vi tror att det vi måste göra är helt enkelt att stoppa den här utvecklingen med försämringar och privatiseringar. Och det är den politiken vi ska skissera. Och slutligen då, innan mina kollegor får komma in, så tror vi att, och det här är ganska hoppfullt, vi gjorde ett stort klassprojekt. Budskapet i det var att arbetarklassen inte hade försvunnit. Enna kommer prata mer om det. Arbetarklassen hade inte försvunnit. Det var inte det som hade hänt. Utan arbetarklassen, vanliga tjänstemän, småföretagare, vanligt folk helt enkelt. Den koalition, vanliga människor som har burit upp det socialdemokratiska välfärdsbygget har övergett tron på att socialdemokratin kan försvara dem, företräda dem, bygga det samhälle som socialdemokratin tror jag man kan säga har som historisk uppgift att upprätthålla. Och istället fick vi, istället för den här småfolkskoalitionen mot en möjlig elit som driver våra vinstdrivande skolor och vill ha skattesänkningar och hålla folket nere, så står liksom den moderata Reinfeldtska klasskoalitionen där man splittrar arbetarklassen. Där två grannar i samma trappuppgång ska rikta misstro mot varandra, fast egentligen är det så att både den muslimske knegaren och den svenska knegaren har egentligen samma intresse av låga hyror, en bostadspolitik, bra skola, bra omsorg, schyssta pensioner, en ekonomisk politik som gör att människor kan leva goda liv. Alltså helt enkelt, vi kan välja samhällsmodell, men arbetarrörelsen och vänstern måste välja en strategi där man faktiskt ser fakta att vanliga människor med vanliga löner och vanliga välfärdsbehov och vanliga drömmar är majoriteten. Och att det faktiskt är så, till er som avlyssnar det här ikväll, att det helt enkelt är så, och det är vårt glädjebudskap här idag, att det faktiskt är så att folket fortfarande är majoriteten i det här landet. Vanliga löntagare räcker för att vinna val. Och med det, så ska, med det första majtalet här i majveckan, så lämnar jag över till mina mycket mer kompetenta och pålästa medarbetare som ska berätta och ge lite fakta till den känsla jag har försökt att förmedla. Tack ska ni ha, Enna och Kalle. Varsågod. Ja, tack Daniel för den inledningen. Då går vi vidare. Jag tänkte prata om nästa del i vår valstrategi. Valrörelsen då i kontexten och strategin kring valrörelsen. Så, den svenska valrörelsen 2022 kommer ju präglas av tre internationella kriser. Den pågående klimatkrisen, coronapandemin och Rysslands anfallskrig mot Ukraina. Det här är hur vi liksom går in i den här valrörelsen. Kriget är en historisk vändpunkt. Det är svårt att få ett grepp om dess liksom betydelse och långsiktiga konsekvenser, både för Sverige, för Europa och för världen. En sak som kommer hända är ju att fokus i valrörelsen kommer hamna mer på frågor som rör svensk och europeisk försvars- och säkerhetspolitik. Det ser man till exempel med den här NATO-frågan som dominerar just nu. Krigets ekonomiska konsekvenser kommer påverka valet med höjda energipriser och livsmedelspriser. Och flera miljoner ukrainska flyktingar kommer tas emot här i EU-länderna. Så den här valrörelsen sker ju i skuggan av ett krig i Europa. Och i nuläget
så är det ju svårt att avgöra vilken betydelse just dessa frågor kommer få för väljarnas val av parti i september. Men några grejer kan man dra slutsatser kring. Och det gör vi på Katalys. Alla tre kriserna som jag precis nämnde bidrar ju på olika sätt till att förstärka behovet av en stark stat och ett tryggt samhälle. De bidrar också till att påskynda det paradigmskifte som pågår inom den ekonomiska politiken just nu. Och vi har sett att de senaste 10 åren har allt fler börjat inse att de här avregleringarna, privatiseringarna, skattesänkningarna och framförallt den snåla finanspolitiken har nått vägs ände. Och det hör ihop också med de här kriserna. Först var det klimatkrisen som gjorde så att stora lånefinansierade investeringar i till exempel infrastrukturen och i klimatomställningen blev nödvändiga. Det har fått fokus att skifta inom den ekonomiska politiken. Sen så ser vi i hanteringen av coronapandemin så begravdes i princip det finanspolitiska åtstramningspolitiken och ramverket. Och plötsligt ville alla ha en stark stat som höll dem under armarna genom krisen. Och nu sist så kommer kriget också med all sannolikhet att förstärka den här tendensen. Nu när vi dessutom behöver rusta upp försvaret och samhället igen. Så de här kriserna vi befinner oss i och står inför kan bara mötas gemensamt är vår slutsats. Samtidigt är det viktigt, och det här är arbetarrörelsens uppgift, att i det här pågående paradigmskiftet som nu sker se till att stärka det politiska mandatet för att se till att den här starka staten som nu växer fram också blir en jämlik välfärdsstat. Vi pekar i strategin också på 3 lärdomar om pandemin som man kan ta med sig in i den här valrörelsen. Jag går lite snabbt igenom dem och ni får gärna läsa vidare i texten. Bristerna i krisberedskapen, i sjukvården, i äldreomsorgen blev väldigt tydliga under pandemin. Den ekonomiska åtstramningspolitiken hade lett till decennier av besparingar och nedskärningar. Och en slutsats vi drar är helt enkelt att Sverige får aldrig mer vara så illa rustat inför en kris igen. En andra lärdom är att vi såg den offentliga sektorns revansch under pandemin. Pandemin visade att utan en stark sjukvård, förskola, grundskola och äldreomsorg kan inte resten av samhället fungera. Utan offentlig sektor måste också stora delar av privat sektor stänga ner. Så man kan ju fråga sig vad som är närande och tärande i den här diskussionen om offentligt versus privat. Och 3 lärdomar, utan arbetarna stannar Sverige. Pandemin visade att de samhällsviktiga yrkena ofta var arbetaryrken. Och vi menar att den svenska arbetarklassen förtjänar nu respekt för det här hårda arbetet och de uppoffringar som faktiskt gjordes för att samhällets centrala funktioner skulle fortsätta fungera även under pandemin. Och om man då fortsätter på det spåret med arbetarklassen så tycker jag att det är väldigt tydligt att man ser redan i den här valrörelsen som är igång att man ser ett tydligt skifte som har skett. Och det är helt enkelt att arbetarklassen är de nya marginalväljarna. Förut var politikerna och medierna nästan besatta av medelklassen och mittenväljarna. Och nu är det istället arbetarklassen som, och deras röster som alla vill vinna och jaga. Och vi menar att det gör man helt rätt i. För hör och häpna, arbetarklassen i Sverige utgör fortfarande 1/2 av förvärvsarbetarna i Sverige. Och det visade vi i Katalys med vårt stora projekt Klass i Sverige de senaste åren. Och om man då tittar på de här siffrorna här så är ju arbetarklassen är fortfarande viktigast och störst. 49,3% av den förvärvsarbetande befolkningen. Men vi menar att man inte bara ska stirra sig blind på arbetarklassen. Utan man måste också vända sig till mellantjänstemännen. Som utgör ungefär 23,2%. Eller inte ungefär, utan 23,2.
procent. Och de mellantjänstemännen har också snarlika villkor och inkomster som arbetarklassen. Om man därtill då lägger cirka 6,4% småföretagare, kämpande småföretagare, så utgör dessa tre grupper tillsammans den stora majoritet vanliga löntagare som egentligen tjänar då på en tydlig fördelnings- och välfärdspolitik. Nästan 80% av förvärvsarbetarna. Och vi menar att den breda löntagarmajoriteten kan mobiliseras med en framtidsinriktad vänsterpolitik. Och exempel på det här, i detta val, så menar vi att arbetarklassen kan mobiliseras, inte minst i de här oroliga tiderna, med en vänsterpolitik för gemenskap och social sammanhållning. Genom luften om kraftig upprustning av välfärden, tryggheten, försvaret och samhällsservicen i hela landet. Och budskapet är att helt enkelt ta tillbaka kontrollen och stärka de offentliga institutionerna för att bygga ett starkare samhälle framöver. Och den urbana medelklassen då? Där bör man ta tillvara på att Moderaterna och Liberalerna har gjort ett stort misstag, anser vi. Och det är att man innan valet så starkt binder sig till Sverigedemokraterna. I en tid präglad av så mycket osäkerhet och kriser är risken stor att M och L genom den här högerkonservativa SD-svängen nu egentligen då skrämmer bort stora delar av sina kärnväljare bland den urbana välutbildade medelklassen. Så det finns helt enkelt, menar vi, en stor möjlighet för till exempel Socialdemokraterna att samla en bred väljarkoalition i det här valet 2022. Och nu till det väldigt viktiga. Och det är att man måste också liksom lyfta blicken och kolla på ett längre sikt. Det Daniel också pratade om. För en av våra huvudteser i den här strategin är att det långsiktiga målet för Socialdemokraterna måste vara att få ihop en majoritet i riksdagen som gör en kraftfull progressiv reformpolitik för jämlikhet möjlig igen. Så man måste lyfta blicken och man måste jobba liksom systematiskt för att uppnå det här om man nu vill genomföra jämlikhetspolitik. Och vi har nu 8 år av svaga socialdemokratiskt ledda minoritetsregeringar bakom oss där man trots regeringsmakten inte på ett kraftfullt sätt har lyckats lösa de samhällsproblem som finns. Och vi menar att med största sannolikhet kommer Centerpartiet behövas i regeringsunderlaget även nästa mandatperiod. Även om man lägger på några procent på S och på V och om Miljöpartiet kommer in så kommer det då saknas sådär 2-3% för 50%. Så Centerpartiet måste nog vara med på tåget. Men Socialdemokraterna har varken råd med ett till illa förhandlat januariavtal eller en mandatperiod med återkommande regeringskriser igen. Så det här är vårt då recept, det långsiktiga vägen till progressiv majoritet i 4 steg. Först så bör man gå fram med ett par tydliga och populära jämlikhetsreformer och driva dem stenhårt i den här valrörelsen. Inte bara i slutet. Inte bara strössla på med lite vänsterpolitik och väldigt mycket vänsterretorik i slutskedet av valrörelsen. Utan opinionsbilda och driva tydliga reformfrågor. Och om då, med största sannolikhet, vi tror faktiskt det, SD-blocket kommer bli mindre än den progressiva liksom blocket, S-blocket, så bör man också då respektera och kompromissa med hela sitt regeringsunderlag och lära av misstagen från den här senaste mandatperioden. Man bör också kräva att alla som röstar fram eller släpper fram en socialdemokratisk statsminister bidrar till ett stabilt regeringsunderlag. Man kan inte gå med på att hanka sig fram på det här sättet längre. Vägrar exempelvis Centerpartiet att bidra till ett stabilt regeringsunderlag, då bör man faktiskt vara beredd på att gå i opposition. Brist på röda linjer har visat sig vara liksom en usel förhandlingstaktik gentemot C tidigare. Så någonstans liksom
måste man ha något krav på hur man ska styra det här landet. Och tre då, i de här förhandlingarna med sitt regeringsunderlag måste man då helt enkelt se till att få igenom några, inte alla, vi förstår att man måste kompromissa, men man måste få igenom några av sina tydliga och populära vallöften som man då drev väldigt hårt i valrörelsen. Och man måste helt enkelt göra verkstad av några centrala jämlikhetsreformer under nästa mandatperiod. Det också Daniel pratade om. Och vi menar då på den fjärde punkten att bara genom att gå från de här vallöfterna till riktiga reformer och faktiskt genomföra en vänsterpolitik som folk ser verkligen gör skillnad i deras vardag, bara så kan man bygga förtroende och mobilisera ett större stöd under nästa mandatperiod. Det är vårt lilla recept som man kan läsa mer om. Och snart klar. Vi vill då i den här rapporten också hjälpa S och de rödgröna partierna på traven här mot en progressiv majoritet. Och därför har vi då listat 23 reformförslag för Sverige. Det här kommer Ulrika gilla. Så, som vi menar då kan inspirera nu när vallöfterna ska formuleras inför valrörelsen. Det kan inspirera Miljöpartiet och Vänsterpartiet och Socialdemokraterna och gärna Centerpartiet. Vi har fokuserat på 5 områden och jag kommer inte dra alla reformer här utan bara lite ett axplock så att ni får en känsla för vad det här rör sig om. I området välfärd så handlar det om att anställa 300 000 välfärdsarbetare de närmaste åren. Bort med vinstläckaget, bort med marknadsstyrningen. Vi vill se en tandvårdsreform som gör tandvården en del av den allmänna sjukvården. Stoppa gräddfilerna till sjukvården. Klimat. Stora låneinvesteringar i järnvägs- och laddinfrastruktur. En statlig investeringsbank för att stötta industrins omställning. Bygg ut elnäten och elproduktionen. Arbetsliv och pension. 35 timmars arbetsvecka för arbetare som inte kan jobba hemifrån. 6 veckors semester för alla. Laga A-kassan och sjukförsäkringen. Stoppa privatiseringen av arbetsförmedlingen. Reformera pensionssystemet. När det kommer till segregation så tycker vi man ska fortsätta stärka polisen och rättsväsendet. Man ska också inrätta mål om fler anställda i socialtjänsten. Renovera miljonprogrammen och bygga bort bostadsbristen. Utbilda arbetslösa för att ta jobben i den gröna industrin och den utbyggda välfärden. Och den sista punkten, folkförsvar. Kraftigt förstärka civilförsvaret, låta de rika betala upprustningen av försvaret, för det får absolut inte gå ut över välfärden. Och bygga ut värnplikten. Och min sista kommentar till det här handlar helt enkelt om finansieringen. För då kommer kanske några fråga, har vi verkligen råd med riktiga reformer nu för tiden? Och vårt svar är ja, det har vi. Det finns stort utrymme att öka skatteintäkterna och förutsättningarna för staten att lånefinansiera till nödvändiga investeringar är otroligt stort. Eller bra just nu. Förutsättningarna då. Jag ska visa 2 bilder på intressanta ras. Här ser vi raset av Sveriges totala skattekvot som procent av BNP mellan 1990 och 2025 då, med prognos. Och 1990 låg skattekvoten på nästan 50% av BNP. Det var 49,8%. Valåret 2022 ligger den på 41,7% enligt prognos. Vi har alltså sänkt skattekvoten med över 8% av BNP. Vilket är hisnande siffror i kronor och ören. Om vi i år hade tagit ut samma skattekvot som 1990 hade staten fått in 400 miljarder kronor mer bara i år. Det motsvarar grovt räknat och i underkant 400 000 offentligt anställda. Och vi på Katalys menar att det finns gott om utrymme att höja skattekvoten ett par procent. Kanske inte 8%, men ett par procent. 1, 2, 3, kanske 4. För att då kunna satsa på sjukvården, äldreomsorgen, skolan, försvaret, polisen, rättsväsendet och socialtjänsten. Och framförallt är det kapitalskatterna som man bör rikta in sig på dem nu framöver. Och från en rasande skattekvot till en rasande statsskuld. Sveriges statsskuld är också rekordlåg.
Enligt prognos går statsskulden, den offentliga sektorns liksom samlade skuld, ner mot 30% av BNP de kommande åren. Så länge vi har tillväxt och överskottsmål så kommer den fortsätta helt enkelt ner mot 0% av BNP. Och vi på Katalys menar att man ska använda det här utrymmet för att göra nödvändiga och produktiva investeringar genom helt enkelt att öka och stabilisera statsskulden på mellan 50-60%, fortfarande under EU:s rekommendation. Och om vi skulle göra det här, om vi ökar statsskulden upp till 50-60%, det skulle då ge oss ett låneutrymme på grovt räknat 730-1230 miljarder kronor på 10 år, menar vi man skulle kunna göra det här. Och det är inte bara vi som säger det. Dagens Industri har samma förslag. Vi är inte längre så radikala när det kommer till de här frågorna om låneinvesteringar. Med cirka 1000 miljarder kronor på 10 år skulle vi helt enkelt kunna möta de stora investeringsbehov som finns i det svenska samhället. Så helt enkelt, pengarna finns. Vi har råd med jämlikhetsreformer för Sverige. Och där sätter jag punkt av min sammanfattning. Och lämnar över till min kollega Kalle Sundin som kommer presentera opinionsundersökningen. Tack för mig! Ja, tack Enna. Jag insåg precis att Daniel och Enna har ju lämnat mig med bevisbördan. Jag insåg inte det när vi delade upp det här, men så har det blivit. Nej, men jag kommer att prata lite grann om den opinionsundersökning som vi har gjort. För vi har låtit Novus göra den för att testa en del sakfrågor som vi tror då är viktiga i en socialdemokratisk eller en plattform för den breda vänstern. Och jag tycker den här opinionsmätningen ska ses som ett komplement. För vi har också gjort tidigare 2 stycken. En om vinster i välfärden, en ganska utförlig sådan. Och en om pensionsfrågan. Så där, man ska nog se det här som ett komplement. Det är ett bra komplement till det. Och de 7 frågor vi valt att ställa ställdes med sitt urval av Novus webbpanel under perioden 24 februari till och med den 3 mars. Och vi sätter igång. Där är det. Vi börjar med en fråga som är väldigt aktuell i vårbudgethanteringen, nämligen förslaget om ett garantitillägg till de fattigaste pensionärerna. Det är ju en överenskommelse som kommit fram mellan Vänsterpartiet, Socialdemokraterna och Miljöpartiet och ingår i den vårändringsbudget som, eller förslag till vårändringsbudget som regeringen har lagt fram. Och vi vet ju inte än hur riksdagen kommer ställa sig till den. Vi får se hur oppositionen gaddar ihop sig, om de gör det eller inte och så vidare. Men det vi kan säga är ju att förslaget är populärt. Hela 82%, alltså 8 av 10 väljare, tycker att förslaget att införa garantitillägg som ger då genomsnitt 750 kronor i månaden till 1 miljon svenska pensionärer är bra. Och bland LO-medlemmarna är stödet så högt som 93%. Och vi vet då från den här tidigare opinionsmätningen som vi gjorde om pensionsfrågan att hälften av LO-medlemmarna är beredda att byta parti på pensionsfrågan. Så inför den här kommande hanteringen då av förslaget i riksdagen är det bra att ha med sig det. Och vi kan se då även vad partiernas väljare tycker om förslaget. Och vi ser att ja, de tycker väldigt bra om det. Det är procentsatsen där på sidan för respektive partis väljare som ni ser. Det är ju en överväldigande majoritet för egentligen alla partier förutom Liberalernas. Det är ju lite signifikant på ett sätt. Men, och Centerpartiet då är ju det enda parti som är med i det nuvarande regeringsunderlaget som inte då står bakom det här förslaget än så länge. Och då är det verkligen värt att notera då att 79% av centerväljarna tycker att det här är ett bra förslag. Så skulle då garantitillägget falla i riksdagen så finns det ju väldigt goda skäl då för partiet till vänster att använda den här frågan som en valfråga. Vi går vidare. Ja, precis. I likhet med hur regeringen har jobbat med en målsättning för att öka antalet poliser så tycker 3 av 4 väljare, alltså 77%, att ett motsvarande mål bör sättas för att öka antalet anställda inom socialtjänsten som då gör mycket av det brottsförebyggande arbetet. Och det är en klar majoritet bland samtliga partiers väljare som tycker att ett sådant mål bör sättas. Bland LO-medlemmarna är stödet 84%. Så skulle då
Socialdemokraterna i valrörelsen använda, eller Socialdemokraterna eller en bred vänster använda det, den här målsättningen då för socialtjänsten, så skulle det ha potential då att appellera brett, att visa att man är beredd att ta ett helhetsgrepp i kampen mot kriminalitet. Alltså, polisens resurser ska ju stärkas, lagverktyg behövs, men det är ju det här som på riktigt då kan bryta rekryteringsgrunden för kriminella gäng. Alltså det är det brottsförebyggande arbetet. Och att sätta sådana här mål vore då ur ett valperspektiv väldigt effektivt för partiet till vänster. Om man ska vända på varje sten så vore det här en ganska given sådan då, som Magdalena Andersson ju säger om segregationen. Ja, det är en ganska stor sten som man då kan vända på, det vill säga rusta upp socialtjänsten. Nästa fråga handlar om klimatet. En majoritet av väljarkåren tycker att det är bra om staten lånar till investeringar i nödvändig infrastruktur. Då pratar vi sånt som jag har nämnt här, alltså järnväg, elnät, laddinfrastruktur. Och det är då i syfte att snabba på klimatomställningen och stärka Sveriges position då i en framtida fossilfri ekonomi. Det är bara en femtedel av väljarna som tycker att det här är ett dåligt förslag. Och tittar vi närmare på inställningen bland partiernas väljare så då ser vi att stödet är som störst bland de rödgröna väljarna. Det är ju inte särskilt oväntat, men även bland de liberala väljarna, eller liberala partierna, alltså även Centerpartiet. Och återigen då, för att sätta lite press på Centerpartiet, så det är ju så, det är värt att notera att 8 av 10 centerväljare tycker att det här förslaget är bra, alltså att staten gör stora låneinvesteringar. Så skulle Annie Lööf då i ett potentiellt framtida förhandlingsläge efter valet motsätta sig avgörande låneinvesteringar, så är ju det i direkt strid med det egna partiets väljares vilja då. Det kan vara bra att ha med sig. Vi kan ta några frågor efteråt. Vi tar frågor sen. Vi går vidare. Då har vi privata sjukvårdsförsäkringar. Då ser vi att 7 av 10 väljare är negativt inställda till att man inom delar av den skattefinansierade sjukvården låter patienter med privata sjukvårdsförsäkringar få snabbare tillgång till vård än regionens egna patienter. Och här har ju då regeringen nyligen tillsatt en utredning som har som mål att stoppa de här förturerna. Det ska man göra genom att man helt enkelt ser till så att de privata vårdgivare som får skattemedel inte kommer kunna blanda då försäkringspatienter och regionpatienter med olika köer. Och då kan vi ju visa att man har starkt stöd i ryggen för den ambitionen, alltså om regeringen går vidare med det eller om Socialdemokraterna går vidare med det. Missnöjet med det nuvarande systemet är utbrett bland samtliga partiets väljare och även de borgerliga partiernas väljare. Det ser ni i den här figuren. Och inställningen till de här förturerna är ju som privata sjukvårdsförsäkringar då ger det ju särskilt negativ bland LO-medlemmar och anställda inom offentlig sektor. Nästa fråga. Nu kommer tre frågor om kapitalskatter som är väldigt intressanta. Det är nu ska jag spara upp öronen tycker jag, för det här är intressant. Alltså en klar majoritet av väljarkåren är för att förändra fastighetsavgiften så att de som har fastigheter taxerade över 15 miljoner kronor får betala en högre avgift än vad dagens takbelopp är då för fastighetsavgiften. Och det är bara en fjärdedel av väljarna som motsätter sig en sån här reformering. Den här frågan handlar ju specifikt om fastigheter taxerade över 15 miljoner, men det ger också en fingervisning om att en mer progressiv fastighetsavgift skulle kunna få brett stöd om den utformas rätt. Alltså i en tid då där fastighets- och bostadspriserna stuckit iväg, vilket ju är en stor anledning till att klyftorna har vidgat så mycket i Sverige, så är det här en viktig signal. Alltså få skulle motsätta sig större beskattning av de högst taxerade fastigheterna. Det bör vara någonting som en bred vänster tar med sig. Och det här förslaget samlar en klar majoritet oavsett om respondenterna bor i en hyresrätt, om de bor i en bostadsrätt eller en villa. Och det finns en särskilt god potential att använda den här frågan om man vill mobilisera arbetarväljare eller väljare utanför storstäderna, som ju är en marginal väljargrupp. Alla de här tabellerna och allt material finns i rapporten om man vill närstudera, ska tilläggas. Här är de sista två frågorna. De har bakat in i en och samma bild. Men det är så att varannan väljare tycker att det är ett bra förslag att återinföra en förmögenhetsskatt där de som har
en förmögenhet på minst 15 miljoner kronor får betala skatt på den. Och bara en tredjedel av väljarkåren motsätter sig ett sådant förslag. Sen har vi också tittat på inställningen till att införa ett tak på investeringssparkonton, alltså ISK-konton, som ju är en skatteförmån som finns idag för placeringar i aktier och fonder. Och endast en fjärdedel av befolkningen motsätter sig förslaget att införa ett takbelopp på ISK-konton om man sätter det vid 10 miljoner kronor. 44% tycker att det är ett bra förslag, 11% tycker att det varken är bra eller dåligt och 15% svarar att de inte har en uppfattning. Men det här resultatet är ju en väldigt annorlunda bild än vad som ofta framförs i debatten av motståndare till ett sånt här ISK-tak. Som ju ofta säger att det finns en majoritet av småsparare då som inte vill se det här. Men det är ju alldeles uppenbarligen så att det är fel. Alltså vår undersökning visar att det finns ett stöd för det här om man sätter taket högt. Och bland den halva av befolkningen som har lägst hushållsinkomster så finns det en klar majoritet för förslaget. Så ja, en reform av ISK-systemet så att de här förmånerna faktiskt riktar sig till just småsparare och inte de som redan har stora tillgångar kan bli väldigt populärt med rätt utformning och opinionsbildning kring det. Om vi sammanfattar det här segmentet om kapitalskatter så är det så att Socialdemokraterna har ju väjt undan frågor om ja, exempelvis högre beskattning på fastigheter och vinster i aktieplaceringar och andra tillgångar. I fruktan om att väljarna ska slå bak ut och inte gilla förslagen. Men det vår mätning visar då att den rädslan är inte motiverad. Alltså exakt hur olika gränsvärden ska sättas och hur man ska utforma de här skatterna, det måste ju diskuteras vidare. Men mätningen visar ändå tydligt att det finns ett principiellt stöd, ett starkt stöd för att högre beskattning är rimligt eller att man kan beskatta den grupp i samhället som har störst tillgångar. Och det tror jag är en viktig grej att ta med sig. Det jag kan säga då sammanfattningsvis om den här opinionsmätningen är att om vi har de två marginalväljargrupper som vi pratar om, alltså dels då arbetarväljare, folk som bor utanför eller bor utanför storstäderna helt enkelt, och den här urbana medelklassen då, så är det inget av de här förslagen som allting gillar. Det är starkt stöd för allting och det är ingenting som avskräcker någon väljare, så att det här är bra politik om man vill samla en bred löntagarmajoritet. Där stannar jag. Ja, tack för den ymniga redogörelsen. Trots allt så finns det ju ännu mer i den här rapporten. Och med det så tänkte jag bara egentligen kalla upp våra tre kommentatorer. Leonidas Haritakis, Ulrika Schenström från Fores och Anders Lindberg från Aftonbladet. Och jag har ju bett er att helt enkelt kommentera era läsintryck av detta. Och jag tänkte att turen går först till Anders, sen till Rika och sen till Leonidas. Så att varsågoda, välkomna hit. Kul att ni kunde komma. Och varsågod Anders. Tack för inbjudan. Du ser alla att jag har skrivit ut det här. Det var ju inte så bra. Miljövänligt och allt. Istället för att läsa det digitalt. Men du kan elda upp det sen. Det är väldigt populärt på högerkanten. Jo, jag vet. De gillar att bränna saker. Skjuta på saker också uppenbarligen. Tack så jättemycket för en oerhört intressant presentation. Jag måste säga att det är ett fantastiskt jobb ni har gjort. Jag har ju läst ganska många av de här alla publikationer som ni har publicerat genom åren. Inte minst den här Klass i Sverige som är en tegelsten av rang. Och det är verkligen en viktig del tror jag i att liksom socialdemokratin ska återfinna sin politiska själ. Att man pratar om jämlikhet, att man pratar om välfärd, att man pratar om de här frågorna. Nu gör ju fler det. Men under vissa tider har ju detta varit, ni har ju varit en ropande röst i öknen. Jag tänkte ha några reflektioner kring det här som jag tar med mig och som jag tror är viktiga inför valet. Och också några reflektioner, och jag ska börja lite där Anna började med de här kriserna som ni pratade om. Pandemin, klimatkrisen, kriget. För 5 år sedan, 2017, så var jag på en presskonferens med Björn von Sydow när han presenterade försvarsberedningens första rapport, Motståndskraft. Och försvarsberedningen tar ju fram underlag till försvarsbeslut och motståndskraft handlade just om det civila försvaret. Och Björn von Sydow, han var väldigt populär ledare för försvarsberedningen och han inledde med att säga att vi står, om vi ska ha en
beredskap i Sverige som fungerar, så står vi inför den största samhällsreformen i modern tid. Och sen listade han område efter område efter område som inte fungerade. Komiska områden som beredskapssjukhuset i Stockholm, som finns på Södersjukhuset, under Södersjukhuset. De har inget avlopp, så det fungerar inte. Man kan inte ha det som beredskapssjukhus. Så det nya beredskapssjukhuset är Karolinska, som är byggt i glas. Titta på bilderna från Ukraina och fundera på hur ett glassjukhus klarar en konflikt. Ner till nivån, vi har inga skyddsrum som fungerar, för de är inte igång. Vi har ingen livsmedelsberedskap. Vi kan inte få mat i Sverige. Allting bygger på Göteborgs hamn. Ner till, vi har inga mediciner. Vi har ingen beredskapspolis längre ifall vi har oordning och problem. Sen hände inte jättemycket. Och sen kom pandemin. Och den här listan som jag kommer ihåg från Björn von Sydows presskonferens, den tickade in. Ingen medicin, ingen mat, ingenting som fungerar. Och det där tycker jag är liksom intressant perspektiv att ta med sig. Därför att det är olika vem som styr i en kris. Ni vet den här diskussionen, när vi pratar om totalförsvar, nu kanske inte nämner ni totalförsvar här, det är en av mina synpunkter sen som jag tycker ni ska ta med er. Men om man tittar på totalförsvaret som helhet, så idag så diskuterar vi prepping, det har ni säkert sett. Var och en av oss ska ha liksom en vattendunk hemma, och vi ska ha sedlar hemma, och vi ska alla möjliga saker. Vi har individualiserat försvaret. Det svenska totalförsvaret har aldrig byggt på prepping. Vi skulle klara 36 timmar, ja. Men svenska samhället klarar totalförsvaret. Det är inte så att vi var och en ska skydda oss själva. Vi tillsammans är totalförsvaret. Den militära beredskapen, den civila beredskapen, det civila samhället, alla våra organisationer som finns, arbetarrörelsens organisationer, är en del av totalförsvaret i Sverige. Det är så vi tänker om försvaret. Det vill säga, det är något vi gör gemensamt. Och ändå har vi ägnat 3-4 års tid åt att prata om prepping. Som att det är lösningen på ett försvar. Det spelar roll vem som sätter ideologin i vad man pratar om. När man pratar om den här upprustningen som vi nu kommer att behöva göra. Jag har några reflektioner kring det här som jag tycker är intressant. Den första reflektionen kring den här valstrategin, det är politikens räckvidd. För mig så är det avgörande problemet, jag är till den här generationen född på 70-talet, växte upp under den här satsa på dig själv, avregleringar, liksom allting privatiserades och så. Och det intressanta idén med det var ju att det var en kritik mot politikens räckvidd. Idén var att begränsa hur långt politiken kunde sträcka sig. Och jag har upplevt att nu har det plötsligt kommit tillbaka en vänsterargumentation för politik. För att det faktiskt demokratin i sig är ett bra system att lösa politiska frågor. Och det där är något intressant som hände någonstans i pandemin, tycker jag. Liksom den stora staten kom tillbaka. När liksom det verkligen brände till, då vände vi oss liksom inte till några företag eller så. Då vände vi oss till staten. Företagen vände sig också till staten. Politikens räckvidd kom tillbaka som ett egenvärde. Och ni tar hem det i den här, tycker jag. De här 23 reformerna ni har handlar just om politikens räckvidd, att utöka politikens räckvidd. Att våga stå för att politik faktiskt kan lösa saker. Det andra, det handlar om välfärdsstaten som instrument. Det är också någonting som jag upplever har varit ett problem att argumentera för. Att välfärdsstaten i sig är ett instrument för att lösa problem. För mig är det ganska uppenbart att ska vi lösa integrationsproblem till exempel, då är välfärdsstaten vår absolut viktigaste instrument för att göra det. Det är där människor möts, det är där människor får jobb, det är där människor behövs. Kommer att känna sig behövda. Det är där utbildningen måste ske. Det är där liksom mötena måste ske mellan människor. Och grejen är att välfärdsstaten som instrument, det är samma sak där, precis som politikens räckvidd. Det är något man inte riktigt kunnat säga. Det har alltid dykt upp någon galning som pratar om liksom privatiseringar som lösning i varje enskilt läge. Centerpartiet är värst, men det har liksom alltid funnits den här aspekten. Varför ska staten göra det här? Varför ska vi göra det tillsammans? Varför ska inte någon annan göra det? Och jag upplever att ni tar hem den poängen också. Där upplever jag däremot inte att Socialdemokraterna är idag. Och där måste Socialdemokraterna faktiskt våga säga att det här är den kanske viktigaste bidrag Socialdemokraterna har gjort till Sverige. Det är välfärdsstatens uppbyggnad. Och den måste man våga värna. Den måste vi våga utöka. Och vi borde börja prata om att så här kommunalisera verksamhet som har privatiserats. Att flytta över verksamhet som har privatiserats i statlig regi, i regional regi. Det är en diskussion vi inte har fört överhuvudtaget, på väldigt många år. Men där har vi en diskussion om hur organiserar vi samhället. Och där tycker jag pandemin är ett sånt fantastiskt tydligt exempel. Det funkade inte, den här avreglerade, sönderprivatiserade modellen. Den kunde inte leverera.
Och om det är någonting vi brukar vara bra på i Sverige så är det att säga att ah, men det här funkar inte. Det brukar vara ett starkt argument. Plötsligt så är inte det ett argument längre. Det ska vara privat i alla fall. Och den striden tror jag man kan vinna. Jag tror skolan är första konflikten i den striden. Men jag tror att detta går att vinna. Det har inte jag trott förut. Jag har trott att vi har kämpat i motvind. Men nu börjar jag se liksom tecken på att här börjar man liksom ta hem det. Jag var på Centerpartiets kongress. Det var en mycket konstig kongress. Av många skäl naturligtvis. Men den var bland annat uppdelad på alla regionala hubbar som Centerpartiet hade ute i landet. Och det var jätteintressant att lyssna på medlemmarna i Centerpartiet. För ingen ville ha marknadsskolan. Och ledningen kämpade med näbbar och klor för att inte medlemmarna skulle kunna bestämma det här. De lyckades till hälften kan man säga. Och efteråt gick ledningen ut och dementerade vad medlemmarna hade sagt. Men alla vi som såg det, som var där, såg att här sker ett skifte underifrån i borgerligheten. Där man inte längre tror på de här lösningarna. Det tredje som jag tycker ni tar hem, som jag tycker är intressant med den här rapporten. Det är mod, jag har skrivit upp här, mod att stå för reformer. Min favoritreform är tandvårdsreform. Det har varit min favoritreform sedan jag var med i SSU, ska jag säga. Därför att tänderna är ett klassmärke som inte hör hemma i vårt samhälle. Jag har aldrig tyckt att det hör hemma i vårt samhälle. Jag tycker att det är någonting som, precis som det här med garantitillägg, är någonting som handlar om en slags grundläggande anständighet och en strid för grundläggande anständighet. Jag tror att det finns ett jättestöd bland människor för att driva den typen av konkreta, enkla, raka reformer i en valrörelse. Det här har Socialdemokraternas partikongress beslutat på varenda kongress som jag har varit på. Varenda kongress har beslutat om någon slags tandvårdsreform. Jag vet inte om ni har sett till den än så länge. Men jag vet att Peter Gustafsson, som är en ABF-person och före det SSU-person, han hade ett tag på sin blogg för partiprogrammets genomförande. Det var ett mycket radikalt förslag, tyckte folk. Men här tycker jag liksom att där är verkligen för genomförandet av den beslutade politiken. Och där finns den här listan av reformer. Jag tycker det är jätteintressanta förslag ni har. Alla kommer säkert inte att kunna bli. Men överhuvudtaget att diskutera sakfrågor tycker jag är väldigt intressant. Sen har jag två små egna bidrag till en fortsatt diskussion i detta. Andra upplagan. Det ena är totalförsvaret, som jag sa. Försvarsdiskussionen är vi inte bra på i vänstern. Vi är inte vana vid det. Vi har inte pratat om det här på jättemånga år. Och jag tror vi behöver börja prata om det igen. För som jag sa, prepping är ett sätt att se på försvaret. Totalförsvaret är ett annat. Är det du eller är det samhället som finns där när det bränner till? Det finns någonting som gör att det är borgarna som avskaffar värnplikten. Och någonting som gör att Socialdemokraterna inför den igen. Det är för att det inte funkade deras modell, som på många andra områden. Men det är också ideologi. Att folkförsvaret är någonting som omfattar hela försvaret. Och här skulle jag gärna vilja se en diskussion från vänster om vad är innebörden i totalförsvaret? Ni säger det civila försvaret här. Det finns ju också det militära försvaret som naturligtvis också byggs ut nu till 2% av BNP. Det är en enorm stor förändring. Men vad innehåller det här? Vad ska vara delen av det? Dagens Industri kommer att säga köp mer JAS-plan, köp fler ubåtar. Det kommer vara lösningen på deras försvarsmakt. Vänstern än så länge säger inför allmän värnplikt igen. Men vad betyder det här konkret? Där har jag ett medskick till er. Jag vill se en vänsterdiskussion om innebörden, innehållet i försvaret. Därför att folkförsvaret är en modell för försvar som inte är att Sverige försvaras i Afghanistan som Reinfeldt-regeringen hade. Det är en annan modell. Det är inget insatsförsvar. Det är en helhet där alla har en del. Det andra är en liten formfråga. Jag vet att formfrågor aldrig vinner val. Men jag lackar ur under pandemin på SKR och på kommuner och regioner som inte tog ansvar. Jag lackar fullständigt ur på att när socialministern säger nu ska vi samlas till en pressträff och diskutera den här och den här frågan, så dyker inga regionala företrädare upp. Därför det är inte socialministern eller regeringen eller Sverige som stat som styr detta, utan det är Irene Svenonius i Stockholmsregionen. Jag säger inte att vi ska tvångsförvalta Stockholmsregionen, även om vi ibland känner lust att göra det. Men jag tycker vi måste ha en grundläggande diskussion om vem som faktiskt bestämmer sådana saker i en kris. Är det 21 regioner, 300 kommuner som bestämmer var och en för sig? Eller är det så att det faktiskt är riksdagen och regeringen som vi har valt tillsammans? Det är en liten synpunkt som SKR inte alltid älskar. När jag läser den här rapporten så kommer jag att tänka på en valrörelse jag själv var en del av. Jag jobbade på Socialdemokraterna på den tiden, eller på riksdagsgruppen 2002. Och vi har några medskick från den valrörelsen. Det var en valrörelse som fungerade. Men jag tror att den grundläggande orsaken var att det var en valrörelse som präglades av två saker. Det ena var ideologi.
Det var en väldigt tydlig vision, väldigt tydliga reformer som Göran Persson drev i den valrörelsen. Det andra var att det var en tydlig kontrast. Den kokades ner till en enda mening. Välfärd eller 130 miljarder i skattesänkningar. Så konkret blev det. Sen fylldes naturligtvis välfärden med innehåll. De 130 miljarderna skattesänkningar fylldes också med innehåll. Det betyder lika mycket som 3 gånger försvaret och sådär. Alltså som var i det här. Men jag tror att vi ska fundera på hur bedrev man den valrörelsen? Hur vann man ett val på ideologi? För när jag ser Magdalena Andersson nu har hon uppåt 35%. Jag tror vi fick 39,9 2002. Nu är hon 35, så hon har 5% kvar att jobba på. Jag ser henne, då ser jag faktiskt Göran Perssons retorik. Där finns kraften, där finns idéerna. Det här är möjligt. För första gången på ganska länge så är det faktiskt möjligt att vinna ett val. Inte bara att undvika och förlora det. Och det ser jag fram emot. Det är mina små reflektioner. Tack så mycket, Anders. En applåd tycker jag. Och då Ulrika Schenström, vd på Fores. Du kanske har någon annan erfarenhet. Nej, och alltså reflektion om den här rapporten? Alltså jag står ofta och pratar med de här två pojkarna, Daniel och Anders. Det är tyvärr inte så ofta med dig, men det kanske börjar nu. Och det är så här, ni vet, duktiga flickor, va? Skriver ner allt man ska kunna och tänka och tittat och läst och hållit på. Lite mer så. Så att jag kanske blir lite mer budgetstatssekreterare helt enkelt. Så. Jag är väldigt, väldigt glad, Daniel, att ni har kommit ut med ett reformprogram. För det är just det politiken behöver diskutera. Inte spelteorier och vem tar vem och vem... Det där har jag varit emot så länge. Jag kan inte förstå hur borgerligheten börjar i med först vem ska man göra upp med, utan ens att veta om vad och varför. Hur kan man börja i den änden? Så att jag kan väl rassla av den redan från början här då, den här om att Ulf Kristersson har gått fel väg. Ja, Ulf Kristersson har gått fel väg. Då kan vi ändå känna att vi är ändå i samma rum och tycker ungefär samma sak när det gäller den frågan. Vi hade alla röster på Macron och så kan vi punktligt. Exakt. Precis i andra omgången. Så då kan vi ändå känna att Macron är här. Så. Okej, så jag är väldigt lycklig för det här, därför att jag tror att det är viktigt att vi får igång en ordentlig reformdebatt som handlar om innehållet för att föra Sverige bättre framåt. Men om vi då går in i rollen som den här budgetstatssekreteraren, så tänker jag bara, och det finns kanske svar på mina frågor, det kanske inte är så, men jag hittar inga beräkningar på effekterna av de här reformerna. Och då blir jag lite orolig för finansieringen i alla fall. Därför att vi får inte... Vi måste låta ramverket existera, och jag tycker inte man ska springa i förväg före nästa översyn som är 2026. Och jag vet att ni hänvisar till Lars Calmfors och John Hassler som båda är på Fores hos mig. Och de tycker inte att man ska gå tillväga så på det sättet att man skuldsätter oss. Jag menar, vad ni vill här är ju att vi lånar 1 000 miljarder. Det kommer ju ge en skuld på varje svensk på 100 000 extra av den skuld vi redan har. Så jag blir bara lite orolig för att det inte är tillräckligt stabilt. Även om jag, och som Anders också uttryckte, att allt det här kan ju inte gå att genomföra. Men jag blir lite orolig för det finansiella ramverket. Jag blir lite orolig för att ni lånar för mycket. Och ni vet ju att när man gjorde LSS-reformerna, alltså lagen om stöd och service, så sa man att den skulle kosta 2-4 miljarder och visade sig att den kostar 2025. Så att det är därför jag efterfrågar en beräkning på effekter. Sen blir jag också lite bekymrad, Daniel, över att jag tycker ändå att i ett läge då vi har allt högre räntor och en högre inflation, hur är det möjligt att du vill höja skatten för låg- och medelinkomsttagare samtidigt som du ska göra en enhetlig moms på 25%? Det är alltså att gå på mat. Priserna då, om det går matmomsen från 12,5% till 25%, det här kommer ju bli skitdyrt för vanligt folk som fortfarande redan nu har högre räntor och allting blir dyrare med tanke på inflationen. Så jag tänker bara på den liksom, finansieringsmodellen måste ni nog kanske se över.
Sen kommer jag då till en av mina favoritfrågor, det är ju pensionerna. Och där tycker jag inte heller att man kan göra som ni gör, går över statsbudgeten, jag tror på pensionsgruppen. Jag är den första att hålla med om att vi måste göra en ny pensionsuppgörelse. Men då kanske man ska göra den först istället för bara slänga massa pengar som sen kanske något annat parti sen tar tillbaka, och sen börjar man helt enkelt sysselsätta eller hela pensionsförslag höjden och på pensionerna hela tiden går över en statsbudget. Sen vill jag också säga att pensioner kan absolut höjas, och det är framförallt kvinnor som har låga pensioner. Varför står det ingenting här om jämställdhet och föräldraförsäkringen? Varför kan vi inte bara komma fram till att man ska göra en delad och halverad? Det är i alla fall vad jag tycker. Det kommer leda till att kvinnor kommer få mycket högre pension, därför att de val som kvinnor, unga kvinnor gör idag när de föder barn är att man helt enkelt hamnar i en situation där man kanske väljer att vara hemma under hela tiden därför att ens man inte vill vara hemma eller att man inte har råd att vara hemma. Då måste man göra någonting åt det här, för vi måste komma till stånd att vi får en jämlikhet och jämställdhet i att samma lön för samma arbete oavsett om man är kvinna eller man. Så jag vill att man ser över föräldraförsäkringen och hur den slår i pensionerna. Vi på Fores kommer återkomma också med en jämställdhetsrapportserie här om föräldraförsäkringen och om pensionerna. Okej, vi går vidare här och ser om det finns något annat spännande här som jag borde säga. Jo, infrastrukturinvesteringar är ju jättebra. Men OPS, eller så kallat PPP, kommer bara göra det ännu dyrare för staten när man ska betala av. För någon gång ska man också betala av det där. Så det tycker jag ni också måste se över, vilken finansieringsmodell. Sen ja, det är klart man måste göra någonting åt vården. Jag har provat den avancerade vården själv. Jag låg 2 månader på Karolinska och var väldigt, väldigt, väldigt sjuk. Den avancerade vården i Sverige är bra, men jag tror ni missat att det är primärvården som verkligen är problematisk. Primärvården, hur du tar dig in. Så länge om du åker in akut och är jättesjuk och kommer in innanför liksom, skynket, då är allting fantastiskt. Men innan du kommer in där så är det jättesvårt. Och jag tror många av er har erfarenheter av att primärvården inte riktigt fungerar. Så där behöver man ju se över. Jag tror inte bara att man kan göra som KD går omkring och slänga sig med. Oh, vi ska förstatliga eller vi ska göra det här. Utan jag tror verkligen att man måste med lupp titta på hur regioner, precis som Anders sa, hur regionerna är organiserade och kommunerna som ofta har primärvården, hur man organiserar det där. Då ska vi se. Du kommer alltså inte rösta på Katalys valprojekt? Nej. Eller du vill ha några förtydliganden? Men jag är inte här. Jag vet varför du har bjudit in mig. Det är för att jag ska vara lite bråkig. Jag vet. Ja, och jag har sagt det här att jag har länge kritiserat Ulf Kristersson för SD. Och det är klart att vi måste förstärka polisen, men tänk på att både det här när man lovar fler som arbetar inom polisen och fler poliser, men också fler vårdbiträden. Titta på våra ungdomar idag, vill de bli vårdbiträden? Du måste ju se till att det finns folk som vill bli poliser också. Och jag gillar inte den här överbudspolitiken när ett parti står och säger att vi ska ha 10 000 fler poliser. Nej, vi ska ha 20 000. Var ska de komma ifrån? Måste ju finnas något sånt också. Ja, nej men jag ska inte bråka mer. Jag stannar där. Men får man komplettera med en fråga bara? Mm. Liksom, du går riktigt runt liksom kärnan på något sätt, tänker jag. Tack för synpunkterna. Men jag tänker så här. Jag försökte bara vara budgetstatssekreterare. Du var lite budgetstatssekreterare. Ja. Ja. Vi lovar att finansiera det här. Om Magda ringer så lovar jag att vi på ett par veckor kan utarbeta en full finansplan på det här. Ja, men jag tror ramverket. Du måste vara försiktig med ramverket. Det har skyddat oss och men Sverige vi vill ha ett länge. Nytt ramverk. Det är det, vi ska inte ha ett ramverk. Men jag tänkte en fråga bara innan vi ger ordet till Leonida. Så det någonstans det här, själva den här, liksom, vad tänker du kring liksom, den progressiva majoriteten? Du är ju på en tankesmedja som, precis som Katalys, är fri. Men som ändå har en hemvist så att säga, på den liberala kanten, i centern så att säga. Och det är ju ett parti som Anders pratade om. Och där väljarna är ganska rödgröna på vissa områden. Hur ser du på, liksom, vi i det här rummet, många av oss vill ju ha en liksom vänsterregering på något sätt som sossarna leder och som får jättestarkt stöd i valet. Mm. Men hur ser du på, för vi alla här
med på den här liksom, fronten för demokrati. Det är alltså det som många av de här kommer ju vara väldigt svåra om man ska göra på Centerpartiet. Ja, det fattar jag. Men därför säger vi också att man ska välja ut några stycken. Kanske ett par till stycken och gå till val på. Sen kräva. Men det frågan är så här, hur ser du på själva val, liksom, taktiken? Så, hur ser du på själva liksom, den här progressiva majoriteten? Kan Centern tänka, alltså, finns det en grund för att inte bara säga nej till SD? Kan man också säga ja till någonting tillsammans? Alltså jag tror att alltså Annie Lööf har valt den här Angela Merkel-linjen som jag kallar den. Det kan också kallas för Macron-linjen eller för Boris Johnson-linjen. Eller väl att hålla både vänstern och högern borta. Nu gjorde jag det så att ni skulle få det från rätt håll, inte från mitt håll. Men jag skulle inte bli förvånad över ifall Magdalena Andersson just nu håller på att försöka få en stor koalition, ja, med det säkerhetspolitiska läge vi har. Så var inte förvånad om det skulle hända. Jag menar, NATO gick ju snabbt att vända i den frågan. Tack så mycket för den kommentaren. Leonidas. Leonidas. Jag kände liksom att jag skulle... Du var med när du vände, så att säga. Ja. Leonidas Aretakis på Flamman. Vad är dina kommentarer och synpunkter? Ja, absolut. Hörs jag här eller? Sätt på. Nu. Hej allihopa. Förlåt att jag klappar, det var inte meningen att starta någon slags sovjetisk stämning här uppe. Där vi hur som helst. Jag är här, jag är inte... Ja, förlåt. Ja, jag pratar för starkt. Ja, sorry. Jag är ju inte här som... Jag är inte socialdemokrat. Jag är inte heller vänsterpartist, jag är inte partist alls. Jag leder en socialistisk tidning. Så att ni får ta de här kommentarerna med för vad de är. Jag tänker inte komma som någon slags intern liksom, kritiker, utan jag kommer lite utifrån men kanske lite andra perspektiv än vad till exempel Anders kommer med. Jag struntar i vem som skjuter in i mål helt enkelt. Det vore bara väldigt skönt att få se nätet rassla nu för oss till vänster. Och jag tycker att det här är en väldigt bra... Det finns väldigt mycket bra grejer här som jag gillar. Alltså rent formellt, väldigt många bra förslag. Och jag tycker det är intressant som socialist att liksom se hur vänstersamtalet ser ut internationellt. Där många, alltså man lyssnar på så här vänsterpoddar, amerikanska vänsterpoddar, man läser magasin i olika länder. Så är det som att de svenska socialdemokraterna, liksom, eller nordiska egentligen, socialdemokraterna från efterkrigstiden används liksom som ett positivt liksom, det är där man hämtar inspiration nu i nästan hela världen. Det är väldigt intressant, så att det är där man får läsa om så här Rehn Meidner liksom modellen eller om löntagarfonderna och sånt där. Det är där den teoribildningen finns, alltså där har man hittat tillbaka. Och sen så börjar nu vänster tänka det här också. Om man tittar på Vänsterpartiet till exempel, hur de på vänsterdagarna i höstas pratade så här att vi är Sveriges enda arbetarparti eller något sånt där hade de. Det är ändå ganska kaxigt så där, men man gör anspråk på samma historia på något sätt. Samma sak med enhetslistan. Pelle Dragstad tänkte jag på, som kom en bok som heter Nordisk socialism nyligen. Där gör han precis samma sak. Han återvänder till den klassiska liksom, socialdemokratin från ja, guldåren. Och gör anspråk på dem på något sätt. Och det är som att nästan alla gör det idag. Utom socialdemokraterna själva. Och det tycker jag är väldigt märkligt. Och det tänker jag kanske lite grann på när jag läser den här skriften. Liksom, att jag förstår att det är lite känsligt strategiskt läge här. Man vill inte, ni vill inte komma och säga vi är de arvtagarna. Det är inte ledningen och sådär. Men jag tycker att det är synd att man inte gör anspråk på den traditionen. Jag tror att det kan vara en valvinnande sak att göra som socialdemokrat. Sen förstår jag att man inte vill ha en konservativ vision, man vill inte blicka tillbaka, men placera sig i tid helt enkelt. Ja, och sen så apropå de här förslagen då, det är ju grejer som man kan läsa om också. Många av de här förslagen kan man läsa om i Flamman i princip på ledarplats. Alltså så här, finanspolitiska ramverket, rätt till soptunnan och så vidare. Lånefinansierade investering i klimatet, liksom kör hårt. Jag tycker det här är jättemånga bra reformer. Så där är jag nöjd. Och jag gillar också att man nämner arbetarklassen. Alltså man pratar om arbetare och inte hela tiden den här medelklassen som Henrik Schyffert gör tv-serier om hela tiden. Utan att, fast de egentligen bor i villa och är överklass. Också ett ord man kan börja lyfta. Men hur som helst, jag tror att det är väldigt bra också att ni, till skillnad från till exempel då Tiden, en annan tankesmedja inom socialdemokratin, liksom
vill bilda en allians här ändå mellan arbetarklass och vad man nu vill kalla dem för, bildad medelklass kanske jag skulle säga. Eller, ja, men vi ser nu till exempel lärarna, sjuksköterskorna, i liksom många sektorer så är det ju, kommer det ju nerifrån, från människor som arbetar och kanske har en utbildning, men ändå deras yrkesstolthet har kanske nedvärderats av NPM och ständiga nedskärningar och så vidare. Makten har flyttats horisontellt kanske till en annan del av då den så kallade medelklassen, konsulter och andra som istället fattar besluten. Och den här deklasseringen, eller man ska kalla den för, av medelklassen tror jag att man måste fånga upp, och det tycker jag att ni gör här, och det tror jag är väldigt klokt. Ja, något som jag undrar är kanske då, är det här en strategi? Jag vet inte, på socialdemokratiskt kanske det här är vad en strategi är, jag vet inte. Men jag tänker så här, hur uppnår man någonting, tänker jag, är också en strategi. Alltså vilka ska genomföra? Hur ser man till att ledningen, för det är ju som ni säger, det här är ju stöd av 8 av 10, inte 8 av 10 på scenen, men ändå några av oss där. Hur ser man till då att ledningen, eller att ja, de olika partierna då helt enkelt genomför den radikala lösningen att så här, genomföra sina partiprogram? Och då räcker det inte med de bra argumenten som finns där. De är väldigt bra, de ska verkligen göras. Och ni gör dem väldigt bra. Jag har läst många av era rapporter och de är jätteanvändbara. Och jag älskar den här datan vi fick se i slutet också. Det är jätteviktiga argument. Men sen undrar man ju liksom, ja, det är väl här som är kanske vänsterargumentet, det socialistiska argumentet här med rörelsen. Som det står här också, arbetarrörelsen och den här strategin. Alltså, hur ska man genomföra det här? Vilka ska driva på? Så att de som sitter där och diskuterar i de här små, som kommer fram till de här överenskommelserna mellan olika partier och så vidare, att de faktiskt följer partiprogrammet och faktiskt gör det de har lovat göra. Och då kommer rörelserna in. Och det vet ju ni också. Ni har ju en rörelse. Ni har reformisterna, och jag tänker på den när jag läser det här. Och jag tänker att ni har lärt er någonting av socialdemokratins äventyr ute i Europa. Juholts äventyr här i Sverige. Att man kan stå ganska själv och man bara kommer där med sina jättebra argument. Men sen har man inte en rörelse, så är man körd helt enkelt. Om ledningen bestämmer sig för något annat. Och ni har ju byggt upp det. Också samtidigt, samma personer, jag vet inte vad era formella relationer, men för mig är det naturligt att tänka på det reformisterna gör också. Ja, precis. Och jag följer det väldigt med nyfikenhet helt enkelt. Alltså, hur kommer det bli? För det här kommer ju inte bli strategin 2022. Jag antar att det är nästa val det verkligen kommer gälla för de här tankarna. Och då tänker jag att reformisterna, den rörelsen, kommer vara viktig. Alltså, tankesmedjan kommer inte räcka, utan någon kommer behöva föra fram de här argumenten. Och jag tror att det är helt enkelt det som har varit problemet de senaste decennierna, att när man kommer ut och fattat det här, skakat hand med någon och kommer fram till någonting som kanske väljarna inte håller med om, då måste man få se några besvikna ögon på väg ut liksom. Man måste möta rörelserna. Och jag undrar väl helt enkelt, apropå strategi, apropå hur man ska förverkliga det här, vad är er syn på rörelser, på er plats i rörelserna, vad är liksom er plats i ekosystemet, vilken kraft tänker ni ska mobiliseras för att förverkliga det här? Hur ser ni på Socialdemokraternas förhållande till rörelser de senaste åren, där Vänsterpartiet kanske har, vad ska man säga, lagt sig ganska nära formellt i alla fall? Sen kanske man inte alltid har fått göra det, eller Socialdemokraterna kanske gått, också velat tydliggöra att de ska fortsätta vara socialdemokratiska allierade, de här rörelserna. Jag tänker på Hyresgästföreningen och LO till exempel. Men det har varit kanske lite av ett ovanifrån och ner perspektiv snarare än ett nerifrån och upp perspektiv liksom. Hur kan vi hjälpa de här rörelserna att bli så starka som möjligt? Sen kommer mycket av resten att lösa sig. Det är i alla fall då, ja, det socialistiska argumentet. Vill du att jag ska börja runda av? Ja, precis. Men jag har en till rörelsepoäng, men jag kan vänta lite grann med den. Men jag tänker att det som kommer ske just nu framöver kanske är någon slags mer rådgivande roll som man har sett kanske i USA med sådana partier som, eller sådana rörelser som då
DSA och Sunrise Movement och andra som lobbar in liksom reformer till Biden, och sen så kanske han genomför en del av dem i alla fall. Att det finns en, ett ekosystemtänk helt enkelt som kanske man kan fundera mer kring när man tänker på strategi och när man tänker på hur arbetarrörelsen ska lyckas åstadkomma de här sakerna helt enkelt. Ja. Tack. Tack så mycket för den synpunkten. Varsågod. Innan mina kollegor, eller medan de tar plats här på podiet, Anna och Kalle, ja, ni får trycka in er och så får ni slåss om mickarna med de här nästan lika pratglada som vi själva här på Katalys i vår panel. Så att, jag tänkte bara liksom liksom, det här är ju verkligen Katalys valstrategi och reformisterna har ju ingenting med det att göra, även om jag hade ganska mycket med reformisterna att göra. Så att, och du har väl rätt i det, att det var väl någon sorts tanke att det räcker inte med en tankesmedja, och det är också så kanske att en tankesmedja inte ska göra saker som en partiförening kan göra. Så att det skedde en bodelning där, och den är helt absolut, den är total. Så att det här är inte reformisterna, men däremot kanske vi, socialdemokrater och reformister kan, och andra kan läsa den. Ja, så att så ser jag på det, men det är liksom inget fel att ta upp det, det är inget hemligt. Men så ser vi på det. Jag tänkte på en fråga och till er alla liksom. Och det är någonstans som ingen av er nämner, som ändå på något sätt jag tycker är liksom lite grann the crack where the light comes in. Alltså helt enkelt, idén här någonstans är ju idén om att kräva en majoritetsregering. Anna pratar om det. Alltså den progressiva majoriteten. Alltså, om man säger så här, om vi satt på ett första planeringsmöte för 4 år sedan, så skulle det kunna varit så här. De suen går fram till tavlan, de andra är trötta, det är efter lunch. Jag skriver på tavlan: hur ska vi få sossarna att göra det de säger? Nu står vi här 4 år senare. Hur ska vi få dem att göra det de säger? Och då är ju på något sätt, tänker jag, frågan om den progressiva majoriteten. Alltså att helt enkelt kräva att det som Anna talade om, att de här partierna tillsammans kring en budget, kring en regering, bildar en majoritet. Så att de partierna kan genomföra mycket av det de har lovat. Anders? Ja, jag ska då svära i kyrkan och säga att jag tycker inte det behövs en majoritet. Jag tycker sossarna ska vara solen som alla andra partier snurrar runt. Det är en strategi som har fungerat under hela 1900-talet. Det är den strategin som fungerar nu. Absolut, det är trist att inte få igenom mer av sin politik. Men alternativet heter Ulf Kristersson. Och för mig så är alternativet Ulf Kristersson inget alternativ. Idén att, som ni har här, att man ska då ge bort, att man ska gå i opposition om man inte får som man vill, den köper inte jag. Utan politik är kompromisser. Och om vi tittar på Erlanders dagböcker eller vi läser liksom 1900-talets historia, så var det problem hela tiden. Nu tittar vi på det som någon slags monolitisk tidsperiod. Men när han skriver om historien så är det bara problem. Det är Bertil Ohlin, och är det inte Bertil Ohlin så är det problem i regeringen. Och är det inte problem i regeringen så är det ryssarna eller något annat. Det är problem hela tiden. Och så är regerande. I efterhand så ser det ut som att det är liksom, allting var givet och allting skulle landa i den här punkten. Men så var det inte under tiden, och så är det inte nu heller. Om vi om 20 år tittar tillbaka på den här mandatperioden så kommer inte vi komma ihåg, tror jag, alla de här olika uppgörelserna, alla tilläggsbudgetar, alla såna här saker som att. Så vi kommer att titta på de stora datan, de ni hade här förut. Hur ser inkomstfördelningen ut? Hur ser välståndsutvecklingen ut? Hur har människor haft det under den här perioden? Det kommer vi att titta på. Och då är det faktiskt så att det har lyckats relativt väl i Sverige jämfört med andra länder. Vi klarade pandemin relativt väl jämfört med andra länder. Om man nu lyckas genomföra sådana saker som till exempel pension, det här garantitillägget och andra saker, ja, då har man faktiskt genomfört vänsterreformer som är väldigt viktiga vänsterreformer under den här tiden. Och jag tycker att man ska ha det perspektivet, att det är liksom vad det här har haft för effekt för människor som är grejen. Och där tycker jag Socialdemokraterna skiljer sig från Vänsterpartiet. När jag var liten och växte upp i arbetarrörelsen i Göteborg så skojade man om Vänsterpartiet. Och så sa man att Vänsterpartiet, det var socialsekreterare. Arbetarrörelsen i Göteborg är LO, typ allt så. Och då sa vänsterpartisterna: nej, det var det inte, vi har bibliotekarierna också. Och grejen är så att det där skämtet i mitt bakhuvud hör jag när Vänsterpartiet säger att de är ett arbetarparti. För det är de inte. Det är LO som är arbetarna. Och grejen är så att LO är kärnan. När vi pratar om rörelser, då är LO kärnan.
LO är socialdemokratins ryggrad, det är socialdemokratins själ och det är socialdemokratins urkälla till kunskap om arbetslivet, kunskap om vanliga människors villkor. Och det är det perspektivet som jag tror man behöver ha. Så jag köper inte idén att ni ska ha en majoritetsregering. Jag köper idén att man ska ha en S-ledd regering. Sen tycker jag att den S-ledda regeringen ska ha ett program med sig som gör det möjligt att regera på ett bättre sätt. Ja, men tycker du det är okej att det är liksom regeringskris två gånger om året, att varannan budget är en högerbudget? Alltså, går det om att regera ett land på det sättet? Om jag hade fått bestämma så hade jag tyckt att det var mycket bättre om Socialdemokraternas budget gick igenom hela tiden. Men jag ser inte vilken regering som just nu skulle kunna sitta som inte leds av Magdalena Andersson. Jag ser inte det. Och grejen är så att jag tror vi ska börja förbereda oss på att vi inte kommer att kunna se det efter nästa val heller. Och då tror jag att det ni skriver här i det här förslaget. Alltså stabilt regeringsunderlag. Absolut. Att man kommer fram till någonting som är stabilt några år och inte har regeringskriser liksom flera gånger om året. Jag är för det också. Ja, Men så ser inte mandatfördelningen ut. Och jag vill bara att ni förbereder er på att mandatfördelningen efter nästa val inte heller ser ut så. Utan det kommer att se ut, det kommer att börja med att Andreas Norlén. Nej? Norlén. Han kommer att bjuda på kakor och fika och så. Det kanske till och med går 3 voteringsrunder den här gången i riksdagen. Men vid den fjärde voteringsrundan så blir det nyval. Och då tror jag arbetarrörelsen måste vara beredd på att vi även den gången står i en situation när Annie Lööf avgör det. Och när vi står i en situation när Annie Lööf avgör det, då måste vi vara beredda faktiskt att säga ja, socialdemokratin är beredd att regera i alla fall. Men, ja, okej, nu ber jag om ursäkt för det här liksom interna sosse-käblet. Men jag ställer snarare en fråga då till Anders. Alltså, hade du sagt samma sak, tror du, om det inte hade blivit pandemi och krig? Om du tittar på opinionsmätningarna som de såg ut innan, och en ganska lamslagen regering får inte igenom mycket. Januariavtalet har väldigt få reella vinster man kan ta hem och visa att nu blir det bättre. Hade du sagt samma sak då? Det är ju en motfråga som du kanske inte får svara på nu. Jag vet inte, Daniel får bestämma. Jag vill bara också lägga till en aspekt. Är ju att varför vi kommer fram till det här är ju att vi ser ett stort problem. Och det är att Socialdemokraterna gömmer sig bakom faktumet att de inte har en majoritet för att inte då genomföra jämlikhetspolitik. Så att vi kom fram helt enkelt till så här, nu tycker de rätt så bra saker. Nu är inte problemet att man är för feg eller för ängslig eller inte vågar stå för bra socialdemokratisk politik. Nu går man faktiskt fram med bra grejer i valet. Om man kollar till vinster i välfärd, om man kollar på pensioner, om man kollar på låneinvesteringar, där kan man bli lite bättre. Och då har det här hela tiden blivit som ett sätt att skylla ifrån sig att tyvärr, vi vill göra alla de här bra grejerna, men vi får inte för Annie Lööf. Det är hennes fel. Det är därför vi inte kan genomföra dem. Och då menar vi, ja, men då måste ju er ambition vara att få den där majoriteten. Då vill jag ha en plan, en strategi, ett systematiskt arbete de kommande 2, 4, 5, 10 åren. Där ni helhjärtat vill få en majoritet för att genomföra den här politiken. Och inte bara gömmer er bakom Annie Lööf när ni inte genomför jämlikhetsreformer. Det är därifrån det här kommer lite. Jag tänkte bara säga en jättekort sak. Jag har inte jättemycket att säga om det här egentligen. Men en sak jag tänker på det är att jag har svårt att se om man kan titta på den nuvarande mandatfördelningen. Och hur det här har liksom Socialdemokraternas stöd har sjunkit. Och dra slutsatsen att det vi behöver nu, det är liksom att Socialdemokraterna ses som en sol i liksom svensk politik. Jag ser inte att socialdemokratin har den rollen längre, även om man kanske skulle önska det. Nu har liksom, det var här det sprack, den påvisade majoriteten. Det var kul, det funkade på ritbordet. Nu går vi hem och kom tillbaka om 2 veckor. Så. Nej, men så här, jag tänkte bara, nu har vi gått in i den här diskussionen. Jag tycker den är intressant. Har ni, Kalle och Anna, har ni någonting mer liksom som ni vill reflektera på, respondera på i de här inledningarna? Och sen så får liksom de komma in och hugga igen, till exempel Anders och Rika. Ja, först vill jag tacka jättemycket för att ni läste och att ni hade så himla mycket kloka reflektioner kring vår valanalys. Jag har typ antecknat allt ni har sagt och kan inte gå igenom liksom allt. Jag håller med helt och hållet Anders om att vi har i vänster varit dåliga på försvarsfrågan
och också visat ett slags ointresse för den. Och där måste det bli bättring, och vi började jobba med det här lite nu under våren, för någonting hände i Ukraina och kommer ta med oss den feedbacken. En annan sak är ju SKR. Jag har ju drivit på inom Katalys nu i flera år. Vi måste skriva en rapport om SKR, det här byråkratiska monstret som har blivit en stat i staten. Alltså det är tyvärr, det finns, vi är ju en centralstat Sverige, vi är ingen federation. Och meningen är inte att alla kommunerna ska gadda ihop sig gentemot centralstaten och regionerna. Utan meningen är att det ska finnas ett asymmetriskt förhållande mellan staten och kommunerna och regionen. Nu finns det liksom två jämbördiga parter som stångas med varandra. Det här är en katastrof för Sverige. Och sen, jag ska också lämna någonting till dig, Kalle. Men jag ville bara röra lite också rörelsen. Du kan ta, vi har finansieringsfrågan. Men var är rörelsen? Jättebra fråga. Som sagt, vi är ju en tankesmedja. Och vi är inte liksom rörelsen, utan man kan tänka att vi är mer överbyggnaden som kommer med böcker och rapporter och stora tankar och siffror och fakta och analyser. Men rörelsen är ju rätt så misshandlad av Socialdemokraterna. Det här är ju ett jätteproblem. Och det jag har tänkt på de senaste dagarna, det är ju att i valet 2018, om vi går och kollar på rörelsen, medlemmarna, i valet 2018, då hade man den här hårda tagvåren när man skulle vara otroligt tuff och försöka spela på samma planhavlar som SD, som demobiliserade rörelsen otroligt med hur man pratade om invandring och segregation och brottslighet. Och nu, vad man ser i den här valrörelsen, är ju en risk att det blir en till sån vår när man nu ska liksom baxa igenom NATO på det här sättet och köra över medlemmarna. Om man kollar på den här demokratiska diskussionen. Så att frågan är om vi inte får en till demobiliserande effekt av det den här våren. Med NATO-processen. Så att det ser inte så bra ut, tänker jag, mellan S och rörelsen. Eller medlemmarna. Jag vet inte hur länge man kan hålla på så här. Utan att folk tröttnar. Så att det är jag också orolig för. Kanske lite finansiering från... Jaha, finansiering, okej. Okay. Ja, jag vet inte om vi ska ha liksom en lång ekonomisk politisk diskussion, men där kan man väl såklart säga att de här reformerna, de här 23 reformerna, de är inte tänkt att de ska genomföras över liksom en mandatperiod eller nu, utan det är ju för kommande decennier. Och produktiva investeringar betalar ju igen sig i, alltså, ökade värden i ekonomin framöver. Så det är svårt att jag tror, vi ska inte gå in i den diskussionen, men jag tror att man får, det finns ju aspekter av det här som behöver adderas till din poäng då i sådana fall. Vi ska inte ha någon lång diskussion. Nej. Men då fattar jag, för att hade det här varit en budget, det var då jag började känna mig när jag satt och läste, bara, herregud. Det här var en intern diskussion inom Katalys också, där jag verkligen markerade att vi kan inte säga att det här ska genomföras nu, men det ska ju genomföras. Alltså under decennier. Mitt enda krav är att den unga vänstern tatuerar in de här på ryggen och sen genomförs det liksom under ungefär tills jag går i pension om 30 år. Nej, men, och det finns också, du nämnde också moms och jobbskatteavdrag. Det är... Nej, inte jobbskatteavdraget. Jobbskatteavdraget nämnde jag inte, men däremot momsen och höjd inkomstskatt. Den i kombination. Okej. Okay. Ja, men om man läser lite i rapporten så var det exempel på hur mycket de här skattesänkningarna har dragit ner. Ja, men jag tänker att om de två tillsammans, det kommer ju leda till ganska höga kostnader för folk. Det var bara en varning med tanke på att ni inte gillar lägre skatter och sånt. Så jag tänkte bara absolut hjälpa till. Vi tar med oss det. Och vi pekar ändå mot att det som behöver höjas mest är inte skatt på inkomster utan på kapital. För det är där det har blivit en väldigt skev balans mellan inkomstskatter och kapitalskatter. Så vi vill åt de här de rikaste faktiskt som har kommit undan. Däremot det här med föräldraförsäkringen. Kan du inte säga något om det? Eller någon av er? Please, vi måste göra något om det här. Alltså vi det är ju bara 23 reformer. Vi kunde ha skrivit ett reformprogram med 100 reformer. Så att det är helt enkelt att vi har gjort prioriteringar. Men den löser ju ganska mycket pensionsfrågan, särskilt för fattigpensionärer som oftast är kvinnor.
Ja, den kom inte med i det här reformförslaget, men vi ska titta närmare på det. Tack Ulrika. Ja, men jag kan fortsätta. Rörelsen, vilka är det? Ja, det är ju facken och partierna, tänker jag. Vi är en tankesmedja. Vi vill ju påverka vilka idéer som formas. Vi kommer förmodligen åka ut och föreläsa om det här, och vi hoppas ju att förslagen ska få fötter. Och jag menar, rörelse, det är ju så man bygger politiken underifrån, genom att olika... Det finns ju en rad olika rörelser som säkert vill se den här typen av reformer som vi hoppas då ska genomföras. Och i det kan vi också säga, det är också en anledning till att vi har en opinionsmätning med, varför, om man vill få socialdemokratiska partiet att göra någonting, ja, då visar man att det vill väljarna, då gör de det gärna. Så att det är också någonting som vi gärna adderar till det här. Det finns ju även då det perspektivet att kan man vinna val på den här politiken också, då tror jag nog att det är många som lyssnar som formulerar vallöften och annat. Så det kan man ju säga också till det som en poäng till. Sen slutligen när jag lyssnade på era reflektioner med det här med relationen till Centerpartiet, det kanske är det som vi kommer vara mest oense om, men idén vi har här är ju att lära av förra gången. Alltså att man går till val, precis som vi skriver i den här rapporten, att man går till val på tydliga löften redan från början. Vi minns ju hur det var 2018. Anders, du och jag satt ju på Aftonbladets ledarsida och hörde liksom de här, att det bara var migrationsutspel, det var liksom bara det här hårda, och så slängde man in det där. Så vi skrev text på text på text, och så kom det i slutet välfärdsreformer. Gör man så blir det också sen svårt när det blir en förhandling efteråt att visa vad var det verkligen vi ville. Det blir oklart, det blir otydligt. Och är man tydlig, har tydliga löften, alltså en del riktigt vassa löften som är vänsterpolitik eller välfärdspolitik, då går man in i en förhandling där man måste kunna genomföra det om man har blivit större i valet. Centern kan ju då inte sätta sig emot, de vet ju också sin position. Så att man kan prata om det ska vara en majoritet i form av en riksdagsmajoritet som ska genomföra det här, men man kan också prata om hur ska då socialdemokratiska partiet se till så att det blir en progressiv majoritet, även då med ett samarbete med Centerpartiet. Och har man varit tydlig från början, då blir det svårare för Centerpartiet att sätta sig på tvären, för alternativet, det vet vi ju vad det är. Det vill inte de heller ha. Stopp. Dessutom kan man faktiskt säga så att så här snälla saker som vi skriver om Centern i den här rapporten har aldrig hänt och kommer aldrig komma igen. Så blir det inte en progressiv majoritet, så skriver vi som vanligt igen sen. Anders? Jag har en gång skrivit en artikel om Annie Lööf med rubriken Annie Lööf är höger om Genghis Khan. Jag träffade strax efter det Annie Lööf på Aftonbladet TV. Då sträckte hon handen som Genghis Khan. Så hon har humor i alla fall. Nej, men jag litar inte på Centern. Jag är ledsen. Jag tycker inte det finns någonting som tyder på att Centern vet sin position. Och jag tycker det är ett problem. Jag tror inte man ska hota med att gå opposition. Jag tror man ska hota med att regera. För jag tror att det är mer effektivt. Och jag tror att grejen är den att går man... Och det enda jag vänder mig mot er strategi. Jag tycker all strategi är bra som ni har. Förutom idén att gå i opposition, för den tycker jag är dålig. Däremot tycker jag att regera är bra. Och jag tror att det går att hitta en progressiv majoritet med delar av Centerpartiet. För som jag sa, Centerpartiets medlemmar, de var på Centerstämman, de var hyfsat liksom kritiska till de här sakerna. Och de var helt uppenbart, just som ni använde begreppet här, progressivt. Jag tror, på din fråga om det här är en strategi, så nej, det här är ingen strategi. Men det är politiken som kan ingå i en strategi. Vad är det för strategi som kommer ur det här då? Ja, det är för det första en insikt. Vi har läst SD fel från arbetarrörelsen. Vi har trott att vi kan säga till SD att de är rasister och så ska folk inte rösta på dem, och sen så därmed så är frågan löst. Nu måste vi inse att SD är ett högerparti. Om man går till val och säger att SD är ett högerparti, man visar att en röst på, inte bara det som hittills har varit grejen, att en röst på Ulf Kristersson också är en röst på Jimmy Åkesson, och att det är ett problem, för det har man sagt hela tiden, utan att en röst på Jimmy Åkesson är en röst på Ulf Kristersson. Därför att det är förmodligen ett större problem för de människor som idag röstar på Jimmy Åkesson. Då måste man visa det också. Man måste ha konkreta exempel. Man kan inte hitta på en sån sak. Så det här bygger på en insikt om att man har läst det fel. Det vill säga, hur återupprättar vi ett höger-vänsterval? Jag tror att socialdemokratin, vänsterpartiet, miljöpartiet kan få egen majoritet i förlängningen i en höger-vänster konflikt i en höger-vänstersammanhang i politiken. Inte i det här valet, men i framtiden. Och jag tycker man ska bygga ett sikte på det. En majoritetsregering med SVMP ska vara målsättningen. Det är liksom den långsiktiga målsättningen. Det är så man bygger och reformerar Sverige. Det är min uppfattning. Och det är den strategiska grejen som ligger under detta.
den taktiska grejen som ligger under detta, det är faktiskt konkreta reformer som vinner val. Då är mitt favoritförslag i den här listan är nummer 5. Det här var listan. Jag vill bara ranka vad jag tror är taktiken i valet. Jag tror man ska börja argumentera för tandvårdsreform. Man ska lägga tandvårdsreformen tillsammans med den här typen av arbetsmarknadspolitik. Ni har punkten 12 till exempel. Säkra kompetensförsörjningen med statlig arbetsförmedling. Det låter inte så fantastiskt, men det betyder att Centerpartiets största reform som de har slängs i soporna. Jag tycker en utmärkt placering för den reformen. Den tycker jag man ska gå till val på. Att ha en arbetsförmedling som fungerar i hela landet. Jag tycker man ska gå till val på ett pensionssystem som fungerar. Punkten 15. Där har ni 3 stycken punkter som är taktiken. De 3 är nämligen perfekta, för högern kommer inte att driva dem. Högern kommer att motsätta dem. Det kommer bli tydligt vad som är höger och vad som är vänster. SD kommer få jätteproblem med alla 3 hur de ska hantera de här frågorna. Och hamna på högerburen. Då har ni strategin och taktiken baserat på detta. Så tycker jag liksom man ska tänka kring de här frågorna. Vad ni levererar är ideologin för det här. Men, och jag hoppas att Socialdemokratiska partiet sen inte bara slänger här i soporna och ska prata om lägre invandring eller någonting, som förra gången. Det gick inte skitbra då, ska man säga. Just nu har sossarna, när de inte pratar om lägre invandring, 35%. Då höll de på att, då har de jätteproblem att komma upp till 30, liksom. Det var 25 snarare, va? Så någon, hoppas jag, på 68 har lärt sig det där. Ja, precis. Ja, men jag är ledsen, men det är verkligen naturligt för mig att tänka på politik på det där sättet. Men liksom, vilka ska driva fram det, och att det liksom måste komma underifrån på något sätt. Det är det jag tänker på när jag läser de här kraven. Och det har till exempel, om vi pratar, ni skriver om bostäder där. Där jag bor i söderort i Stockholm så har det varit väldigt många kamper. Bara häromdagen var det en Hökarängen som engagerade medborgare som bor där, som liksom driver på för att stoppa de här ombildningarna. Det är en otroligt viktig fråga, för liksom ägandet flyttas från det allmänna, från oss alla, till då, ja, någon gör ett snabbt klipp, men sen är den ute i det privata och så blir det lånefinansiering som är privat. Och då kan du göra sån argument om att så här, med 100 000 är ju jättemycket pengar, fast folk belånar sig för liksom flera miljoner för att köpa en lägenhet till exempel. Men staten kanske inte ska bidra till exakt samma sak som folk själva. Precis. Men det är 2 olika ekonomier, men det är en annan fråga. Hur som helst, det jag skulle vilja säga var att det här drivs av människor, och Vänsterpartiet där nere är ju 2 på varenda boll liksom. Och Socialdemokraterna finns typ inte. Alltså, det är därifrån politiken någonstans måste byggas. Alltså nerifrån, från de här liksom konkreta kamperna som ändå pågår på något vis. Så det var därför jag lyfte den frågan. Och där kommer man även in på motkrafter. När man pratar om krafter, så tänk en motrörelse också. Jag skulle vilja läsa en rapport. Det här, ja, ni kan väl sätta det på anslagstalan någonstans. Men jag skulle vilja läsa en rapport om den här, vilka motkrafterna är då. Vad är det som gör att det är 8 av 10 som tycker något, eller 6 av 10 som tycker något, och det blir inte politik liksom. Vad är det som gör det? Och en av dem, man måste nästan prata om korruption idag. Och kanske till och med korruption i det socialdemokratiska partiet. Alltså, ja, igår läste jag om något litet fastighetsbolag som heter Hemsö, tror jag det var, i Kungälv, som köpte upp en skolbyggnad, och då ska den drivas av det här fastighetsföretaget istället, och ska den äga det och hyra ut till det offentliga. Det är en helt vansinnig idé. Och vem är det som är ordförande i den här fastighetsbolaget? Per Nuder. Jaha. Och liksom, om den här, jag tror nästan vi måste börja prata om korruption i Sverige. Han har alltid varit intresserad av den offentliga välfärden. Ja, men det är liksom, att hoppa, göra det steget ska liksom inte vara möjligt i arbetarpartiet i Sverige, eller hur? Ja, så det här skulle jag gärna läsa lite om i en rapport. Det kan komma. Ulrika? Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska kommentera nu. Det är väldigt, väldigt fluffigt här, stort, mycket så. Men så här. Okej, det är uppenbart att det är SD som har ställt till det för oss en hel del, oavsett varifrån vi kommer. Men då vill jag också säga en sak, att när folk frågar mig varför har SD blivit så stora? Ja, därför att ni andra har varit så jävla dåliga, om jag ska vara riktigt ärlig. Socialdemokraterna har tagit sig i kragen, och det är därför Magdalena Andersson går upp och har 35%. De andra partierna, alltså vi måste ju börja se över vilka är det som blir politiker. Jag ser i alla ungdomsförbund, jag ser hur många sådana här studentförbund där alla lär sig att räkna till 51. Ni vet, så man får stå på listan och så får man makt och position. Men har man ingen aning om vad man vill göra där när man har fått makten och positionen? Och det här tror jag man måste börja med. Vi vet att vi står för inför en kanske ny världsordning, hotet mot den liberala demokratin så som vi känner den. Men då undrar jag bara, var och när ska det börja i partierna?
För det är där det börjar och slutar, demokratin och frågor kring demokratin. Och då kanske man ska lyfta människor internt i partier som faktiskt vill någonting. Och som faktiskt i så fall också vill reformer. Mm. Därför att det är det som kan förändra saker och inte bara makt- och positionspolitiker. Så att, jag tror ni måste tänka på vilka ni röstar in. Alltså vilka människor är det ni röstar in. Och har de förmågan att leverera reformer eller inte? Får man kasta in en sak? Alltså, Katalys är ju en tankesmedja som är helt finansierad och medlemsstyrd av 5 LO-förbund. Där kan ni läsa om det är Byggnads, Elektrikerna, Målarna, Seko och Fastighets. Och alltså, det som är grejen här är att vi har ju den rörelsen som vi är i ständig kontakt med. Vi är ute på möten, på kurser, på konferenser. Vi träffar folk i vår rörelse och även många andra fackförbund och i socialistiska partier, 2 stycken som vi också gärna besöker och som gärna har besök av oss. Alltså, och det är ju vår rörelse. Och det som på något sätt inströmningen här, tänker alla vi som jobbar på Katalys är ju ute och pratar på möten och får ju då en helt annan bild av vad människor i arbetarrörelsen vill ha än om man rör sig i de centrala kanslierna och tanken liksom kring vad är möjligt, vad är görbart, hur ska vi få regeringsmakten. Så att det var ju kompat till det att vi är ju 4 anställda på Katalys. Vi är en mycket liten tankesmedja. Vi gör ganska mycket stort, vi får ganska mycket utrymme, vi jobbar på ganska bra. Men våran grej är att så länge vi är 4 pers, liksom, vi klagar inte på hur många anställda det är. Vi jobbar på, vi har bra förutsättningar. Men det måste ju finnas en rörelse som tar emot det här. Och det är ju facket och det är partierna och det är människor så att säga. Jag menar, vi kan ju inte, det hjälper ju inte om vi åker ut och knackar dörr i Hökarängen. Det får gärna, jag älskar det. Jag läste själv om den här killen som har stoppat 1100 ombildningar. Fantastiskt, han borde få tårta, han borde få kaffe och champagne. Eller framförallt en social bostadspolitik och en socialistisk vänsterregering. Alltså i gåva från Katalys. Men alltså någonstans tänker jag så här, vi är 4 pers. Och det finns ju ett par till anställda arbetarrörelsen. Det finns ju några medlemmar, det finns ett antal förtroendevalda. Sossarna har ju 7-8 stycken i alla fall som jobbar. Nej, men skämt åsido. Det får ju också vara så att det finns en mottag. Vi är som en liten sån här när Anders var SSU-aktiv, det var en sån här SSU hade närradio. Alltså vi är den här gänget som liksom sänder och sänder och sänder. Och vi uppfattar att det finns 100 jäkla med tusentals diagram. Vi sänder och sänder liksom. Är det någon som tar emot? Och sen kanske den rörelsen kan liksom ta emot de här grejerna, uppvigla, gå till val och vinna de valen. Och vi tar gärna samtal om det är någon som undrar om fotnot 82. Men jag kan säga en sak, jag är ju ingen rörelse alls. Jag har ju inga vänner. Det här är min kompis liksom. Jag skriver, det är det enda. Så jag hoppas att någon läser ibland. Men jag tror ju att opinionsbildning är kraften till det här. Jag förstår det här resonemanget om rörelse och det är en del i det. Men en annan del, om jag får bara slänga in den, så är det faktiskt det skrivna ordet. Och speciellt i en tid som är nu så ser vi ju att till och med krig avgörs ju av sociala medier. Man kallar Ukraina det första TikTok-kriget. Och så att kommunikation är också en viktig del, att liksom föra ett samtal ständigt med människor. Och där upplever ju jag väldigt tydligt att den rollen som vi har på Aftonbladets ledarsida när vi skriver och så, den blir väldigt samtalande. Jag får ju tusentals mejl, åter tusentals mejl varje vecka. Jag kan inte svara på dem allihop, men liksom, det är vi har chattar, vi har liksom dialog via sociala medier på 1000 olika sätt. Det finns ett väldigt levande samtal. Det är inte bara till vänster, det är i hela samhället. Men jag upplever att det finns en kraft, en mottagare som är beredd att diskutera idéer. Och går jag tillbaka 4-5 år, då var den mottagaren bara diskuterade kulturkrig. Går vi tillbaka 4 år till i tiden, till 2011-2012, då var det den här liksom, identitetspolitiksdiskussionen som var. Men jag tror faktiskt att vi har liksom passerat igenom identitetspolitiken. Vi har passerat igenom den här värsta peak-populistvågen, även om man kanske inte tror det när man ser Ebba Busch. Men jag tror faktiskt att det finns en efterfrågan på något nytt. Och då finns liksom plötsligt den här möjligheten. Och jag tror inte bara det att Magdalena Andersson har kammat sig och liksom, slutat prata invandring med grejen. Jag tror också att det finns i tiden nu. Det är någonting som gör att de här högerpopulistiska segrarna från 2016 med Trump och Brexit och så vidare, de inte har återupprepat särskilt mycket i Västeuropa sen. Jag tror att det har vänt. Vi har passerat peakpopulism. Vi är på väg till något annat. Det jag funderar på då när jag läser den här, det är det möjligt att liksom revitalisera en traditionell vänsterdiskussion. Och där har jag skickat med en fundering som jag har sett snurra lite grann. Det är ju
En annan sak som Ukraina gör med oss, tror jag, när vi ser Ukraina hända, det är att alla viftar med ukrainska flaggor. Där nationalismen blir för den liberala demokratin. Jag undrar vad det gör med oss när stadshuset i Stockholm hissar ukrainska flaggor. Alltså jag undrar vad det gör med den internationella solidariteten. Jag undrar vad det gör med vår förståelse av omvärlden. Och där tänker jag så här. När jag var liten, då var det Balkankrigen som var det som gjordes, formade min värld. Min syn på nationalism till exempel kommer från Balkankrigen. De slutade i folkmord, det är min syn. Min far som sitter hemma i soffan och muttrar, hans bild kommer från Vietnamkrigen. Det var hans ungdom. Han tycker fortfarande det han tyckte från Vietnamkrigen. Jag tycker fortfarande det jag tyckte som jag såg i Balkankrigen. De som växer upp idag växer upp med den här konflikten. Vad kommer de att tänka? Det där tror jag vi inte har liksom tagit hem riktigt. Jag tror inte vi har en idé. Vi har ingen förklaring. Vi har ingen berättelse om vad det som händer i vår omvärld just nu. Och där tror jag vi måste fundera. Mitt svar på den frågan är väldigt mycket den starka statens återkomst. Att vi tillsammans är svaret på den frågan. Och jag tror vi kan sälja den bilden. På samma sätt som vi kan sälja bilden om välfärden från pandemin, så kommer vi att kunna sälja det här att vi tillsammans kan faktiskt göra det här när det gäller Ukraina. Och jag tror faktiskt att det kommer att spela roll. På samma sätt som min far fortfarande har Vietnam som bakgrund, så kommer ju de som växer upp nu ha det här som bakgrund om 60 år när de sitter i soffan och berättar för sina barn liksom. Om katalys 400. Om katalys 400 punkter. För ett snabbt och effektivt transition. Jag tänker så här, det varit ett långt samtal. Vill ni komma in, Leonidas och Rika, säga någonting liksom avslutande av runden, tänkte jag, mina kollegor här får. Än om du kan säga någonting när rösten försvann. Man kan läsa din rapport. Men vad tänker du, Leonidas? Har du något avslutande? Nej, jag har inget avslutande. Också protestant. Man kan tro att jag är ortodox, men jag är faktiskt också protestant. Ni är fyra pers, ni producerar otroligt mycket material. Det är kul att se ändå arbetande människor som åstadkommer saker ändå. Tycker jag är fint. Så att, det var allt. Ja. Tack. Tack så mycket för rapporten. Ulrika? Ja, jag tackar också eftersom jag som sagt har bråkat länge nu om att det politiska samtalet bör handla om innehållet i politiken och inte spelet. Mm. Så att jag är jätteglad för detta. Tack. Vill du säga någonting, Anders? Det vet jag att du vill. Jag vill bara säga att jag tycker det här var väldigt fascinerande. Det blev ett spretigt samtal. Jag hoppas ni som lyssnar tyckte att det inte blev för spretigt, men det vet man aldrig när man börjar sånt här. Men jag vill bara skicka med att jag tycker att när Socialdemokraterna och när Vänsterpartiet och Miljöpartiet ska hitta någonting, jag tycker man ska börja med varandra. Jag tycker det långsiktiga målet, det är en rödgrön regering där Vänsterpartiet, Socialdemokraterna och Miljöpartiet ingår. Sen får vi leva med Centerpartiet ett tag till. Men jag tycker att man ska ha liksom ögonen på bollen, och för mig är det bollen. Vi tar med oss det. Mina kollegor säger att de hänvisar till rapporten om man undrar mer. Jag tackar och våra vägnar för de här inpassen, det här spretiga samtalet. Det har ju på ett sätt kanske visat svårigheten att samarbeta med Centerpartiet och den breda vänstern. Jag skojade. Vi är inte eniga om allt, men vi står här på en scen och vi kan prata om saker. Och jag tänker att det här ska leda till ett fördjupat samtal. Alltså, det jag tar med mig härifrån, det är när du säger, Ulrika, att vi måste titta på finansieringen av välfärden, vi måste titta på skatterna, moms och så vidare. Då tänker jag så här, och det är löst, jag vill också ha semester sen innan sommar, så vi behöver inte göra det idag, men vi kanske ska göra en sån här underbar natt där liberala Fores och socialdemokratiska, eller fristående socialdemokratiska katalys, sätter våra kärnpersoner för att tänka ut ett nytt skattereform i gåva till Magdalena Andersson och Annie Lööf, så att de inte behöver ägna hela sommaren åt det. Alltså en underbar natt i era fina lokaler eller våra fina lokaler. Eller så kan vi liksom springa mellan de här, och så står KG Bergström här utanför och säger, är ni klara än? Nej, vi är mycket barskt, vi är jävla Schenström, hon går inte med på vår höjda moms och så vidare. Men med ett rejält pensionslyft så ska pensionärerna ha råd med momsen. Det är vårt slagord i valrörelsen. Liksom. Pensionärerna ska ha så höga pensioner att de inte bryr sig om skatten. Det tycker vi, det är utgångspunkten, det är bottenplattan. Peter Hultqvist kan säga det på Dalmån och så får vi egen majoritet. Nej, men så här, tack för ett oerhört fint samtal. Den här rapporten som Enna och Kalle i huvudsak, jag har varit med och skrivit lite grann. Det är ju tanken att nu har vi haft det här seminariet, vi har haft en debatt, det har varit ett antal artiklar, det kommer säkert lite mer. Vi vill ju, och det är också svaret lite grann på Leonidas mycket berättigade fråga, vad fan gör vi nu då? Hur får vi igenom det här? Och då tänker jag att
det blir jobbet nu. Nu blir det att åka runt i fackföreningar, bland gräsrötter, medlemmar, förbundsstyrelser, de som vill träffa oss, prata om det här. Sprida den här, alltså helt enkelt se till att de här idéer, för det är det som på något sätt jag har lärt mig av precis 10 år av opinionsbildning på en tankesmedja. Det är ju det att man liksom langar ut idéer, förslag, genomarbetade koncept, liksom tankefigurer. Det gör man på ledarsida, det gör man på liksom olika tidningar och så vidare. Man tänker ut saker som andra har användning av. Man gör redskap och verktyg. Sen går det 5 år, ingen tackar en för den där idén. Man blir bara utskälld. Och sen kommer någon jäkla pamp i något parti och så säger de det där på 1 maj och sen är det genomfört en månad senare. Och det blir nu kom Socialdemokraterna med det här jättebra förslaget att stoppa vinsterna i välfärden. Alltså, som de inte tyckte för 10 år sedan, som de tycker nu. Eller höjda pensioner, eller något annat. Alltså, helt enkelt, det vi gör är liksom att vi ger arbetarrörelsen, den breda vänstern, klimatrörelsen, alla goda krafter i samhället, helt enkelt redskap, ammunition för att bedriva ett idéarbete, en politisk kamp. Och ni har belyst liksom behovet av detta och värdet av detta. Vi är jätteglada för detta. Så vi kommer att arbeta vidare. När vi släpper den här rapporten, det här valstrategin eller programmet, så är det inte slutet utan det är början. Och jag skulle bli förvånad om ingen av de här idéerna vi har lanserat inte dyker upp i Socialdemokraternas valmanifest. Och med det så ber jag att få tacka mina medarbetare på Katalys, Jesper och Lisa som sitter där nere, Anna och Kalle här uppe, Anders, Leonidas, Ulrika som har kommenterat, tänkt, läst och haft kloka synpunkter. Vi går ut nu i en valrörelse, det är 1 maj till helgen. Ta med era bästa idéer från vårt program och se till att de blir genomförda i de rörelser där ni är. Vi har våra fackföreningar, vi har våra partier, vi har våra föreningar, våra hyresgästföreningar, andra organisationer. Arbeta politiskt för en bättre framtid. Vi på Katalys ser till att det finns idéer i omlopp. Tack ska ni ha.